Programmet presenteras av Skilling. Kung Bore har anlänt Stockholm. Det har varit riktigt krispigt kallt ute sista veckan. Och därför är vi tillbaka med uppesittarkväll för att värma upp er inför lönen. Som för de flesta dimper ner klockan 00.00 eller 24.00 beroende på hur man vill se det. Miss i nassen. Och hur laddar vi upp och värmer upp inför det? Jo, vi ska ge er härliga, mysiga, roliga uppslag och inspiration vad gäller investeringar, för det är det som uppesittarkväll handlar om. Dagens agenda är späckad och lite omkastad. Det kommer jag att berätta varför alldeles snart, men först så vill jag lämna över ordet till Sparsveriges egen... Nej, jag kommer inte på någon bra liknelse. Niklas, hur är läget? Ja, men du, det är alldeles underbart. Jag är fantastiskt glad att vara här. Jag har saknat er i en hel månad, kan jag ju säga. Det har aldrig någonsin varit närmare löning november 2021. Skräcktober är över. Det blev delikat. Det har varit en mycket, mycket trevlig utveckling under november. Även om det har stökat till lite grann senaste dagarna. Jag upplever ju alltid en personlig finansiell kris. Finanskris i slutet på varje månad för att portföljen alltid tar för mycket. Oerhört kul att lönen snart trillar in på kontot. De ska naturligtvis sysselsättas. Vad i? Det kommer vi prata om mycket idag naturligtvis. Jag vill sammanfatta, Albin. Jag har aldrig varit gladare över att stå här i november nu. Oj. Men Niklas, är det inte lite lurigt just nu att vi har å ena sidan, lönen kommer ju. Vi har å ena sidan portföljen som skriker efter pengar. Men vi har å andra sidan Black Friday och shoppingjävulen som skriker efter pengar. Ja, och sen Black Friday på något sätt är ju trevligt för de av oss som är strängt kalkylerande, nyttomaximerande, vandrande miniräknare som någonstans har kanske suktat efter någonting och känner att Black Friday, perfekt. Då kan jag få den här saken lite billigare under den här liksom Black Friday-veckan som många nu kör. Det är trevligt, men jag är sån där, jag sitter och räknar och räknar och så, det finns vissa saker jag vill köpa. Då kanske man faktiskt kan köpa dem lite billigare nu. Och det är ju också så, tror jag, lekman, snillen spekulerar. Men många som kanske börjar med julhandeln och liksom flyttar lite grann av det man hade julshoppat kanske i december och framåt typ så här 23 december till Black Friday istället. Och det är ju kanske inte riktigt det handlarna helt vill, utan man vill sparka igång det här svarta siffror som ska vända resultatet för hela året. Men inte att man ska vara en prisjägare som kommer undan billigare. Det är långt svar på kort fråga. Det brukar hända. Det går att shoppa. Så här, Albin, får jag säga en sak? Ja, nej. Nej, jag vill säga så här. Jag har inget problem att shoppa. Men jag tycker någonstans, tar vi 100 kronor. Och det är de ju digitala numera. Jag vet ju knappt hur en fysisk sedel ser ut. Det vet jag. Men du vem som är på 100 kronor sedeln? Carl von Linné. Hoppas jag. Nej, men är det så att den här 100-lappen, om det du funderar på att köpa, om det upplevda värdet uppgår till 95 kronor. Niklas, det är fel. Det är Greta Garbo på 100 kronor sedeln. Ja, men jag säger ju det. Ja. Jag vet ju inte ens när jag hade en fysisk sedel tidigare. Och tänkte då mynten. Jag skulle inte kunna skilja på en peruansk peso, om det nu är så valutan heter, och en svensk. Nej, det här får jag ju checka upp. Nu får jag sluta. Det jag vill säga är att om det är så att det upplevda värdet uppgår till 95 kronor, köp inte. Men om det är så att det är någonting man känner att ja, men värdet av det här uppgår till 120 kronor, för allt i världen, köp. Om den produkten eller tjänsten skapar dig sån glädje och välbefinnande att du värderar det högre än det nominella värdet på pengen, köp. Mitt bästa tips är på förhand innan Black Friday börjar, skriv upp det du vill ha, det du behöver på en lista. Och sen det som på den här listan reas, det köper du, och det som inte finns med på listan, ja, det skippar du. Då har du styrt efter vad du vill ha och inte efter vad som reas. Det är en del ändringar i dagens agenda som jag tycker kan vara bra att nämna. I dagens program så kommer vi att träffa först Torsten Jansson som är grundare av och vd på New Wave Group. Eller bara New Wave. Vi kommer också att träffa Johan Hjertonsson som är vd för investmentbolaget Latour. En liten ändring är att vi inte den här kvällen kommer att få träffa Helene Groth. Hon är dessvärre sjuk, men vi hoppas
att vi får med henne i ett senare program. Det innebär att vi istället kommer att ha mer tid för Twitterfrågor. Så ni som tycker om frågor, ni som tycker om när vi diskuterar saker, skriv på Twitter under hashtag uppesittarkväll eller skriv i YouTube-chatten. Då blir det ju per definition ingen Twitterfråga, men de frågorna räknas också. Och en som hjälper oss bland annat med det och också med att i allmänhet hålla koll på oss och faktakolla oss och mycket annat, det är Sandra Johansson som har datorn i högsta hugg med sociala medier och ögonen på skaft. Hej! Hej! Jag kan ju börja med att då, fakta granska er att Peru har inte pesos. De har en valuta som har ett så fint namn som sol. Det uttalas garanterat inte så, men en peruansk sol. Annars är jag förstås väldigt taggad för den här kvällen. Jag hoppas att vi ska få in jättemånga frågor, för att vi har lite extra tid för det ikväll. Så det ser jag fram emot väldigt mycket. Och sen, eftersom USA alltid ligger mig väldigt varmt om hjärtat, så säger jag också en lite tidig happy Thanksgiving till de som firar det. Mm. Det är ju inte jag. Men jag kanske borde börja. Jaha. Där får du nästan uppvigla. Har du någonting emot detta fenomen? Nej, har jag inte. Jag vill också bara säga en sak, Albin. Ja. Jag vill säga att någonting som vi tycker är fantastiskt roligt, det är när precis du som tittar på det här nu delar med dig av hur du sitter och tittar på det här programmet. Vi är tre stycken yra höns i en studio som älskar börsen, finans och Amerikat, som vi hörde precis naturligtvis. Men det är ganska ensamt i studion. Kontrollpanelen, kontrollrummet sitter bredvid. Vi ser dem inte. Vi ser ni som är med i flödet, för att ni alltid i vanlig traditionsenlig ordning lägger upp bilder på hur ni tittar på det här programmet. Hashtag uppesittarkväll i sociala medier, primärt kanske Twitter. Vi älskar det, fortsätt med den trenden. Jag sitter och spanar in, det har redan kommit in en del bilder för hur man sitter och tittar på det här just nu, Albin. Mm. Sandra. Albin och Sandra, du delar ut ordet till båda samtidigt, Niklas. Ja, som en liten fint sådär. Ibland är det först i kvarn. Ja, då tänker jag säga så här. Någonting vi brukar ta avstamp ifrån i programmet för att känna in lite och navigera. Vart står vi någonstans? Jo, det är att kolla hur börsen har gått sen sist vi stod här och snackade och mös tillsammans. Så då brukar vi ha ett par bilder som visar hur börsen har gått sen sist och vilka aktier som har gått bäst och sämst sen sist. Och de brukar också vara borta. De var borta förra programmet, så vi får se om de är med den här gången. Nu var de inte borta, Niklas, så nu får du se vad som har gått bäst och sämst sen senast, eller framförallt vilka index. Du sa att det varit bra, men jag ser att OMXS30 är ner 0,6 sen vi var här senast. Ja, men då kan jag ju säga att jag någonstans får skrälla lite grann i det här programmet. Jag byter ut indexet. Aha. För OMXS30, absolut, det har ner lite grann. OMXSPI har klarat sig lite bättre. Men tittar vi på OMXSGI, alltså breda Stockholmsbörsens återinvesterande index, då ser vi ju också att den är upp 3,95 i november och upp 35% sedan årsskiftet. Fantastiskt delikata siffror. Jag tror någonstans också att OMXS30 kan ha påverkats lite grann kring, det är ju rätt rejäla utdelningar från vissa pjäser. Nu kan jag få käka upp det här, men vi har ju... Nej, det får jag inte alls, för det vet jag. Det har varit en del utdelningar från bankerna också. Vi har ju väntat på ett bankregn. Naturligtvis, Finansinspektionen sa, hörni, en rekommendation är att inte dela ut någon mera. Den rekommendationen får vi se vad som händer med den. Slutet på september, då löpte den ut. En rekommendation innebär, dela inte ut. Kort och gott. Nu har det ju varit ett utdelningsregn och vi har ju sett att man har kallat till extra stämmor då, så att säga, för att besluta om fler utdelningar. Så det kommer ju ett utdelningsregn. Vi ska ju komma ihåg också att det är ju en icke försumbar slant som kommer från storbanksektorn, som också är någonstans en icke försumbar andel av hela OMXS30. Vi ska också ta och kika på vilka aktier som har gått bäst och sämst. Och jag tror vi brukar börja med det bästa. Ja. Ja. För Albin, jag vill ju också säga det där. Jag är ju en obotlig optimist. Men myntet har ju två sidor. Och det är väl därför man kan inte bara hoppa emellan olika index. Och där. Men i och med att det var en sån stor diff på OMXSGI och OMXS30 så tyckte jag det. Du, jag ger dig tillåtelse att göra det för den här gången. Tack, det glädjer mig mycket att höra. Och det är lugnt, men den där tusingen du lovade vill jag ha sen. Och det vet vi att den där tusingen kan bli mycket pengar över tid. Autoliv. Truecaller har ju kommit in ganska nyligen på börsen. Det har varit bra fart under galoscherna. Det är en imponerande uppgång här. Nvidia blir jag glad också över att den finns där. Det är ju mycket som händer just nu. Vi har halvledare. Nvidia är ju till börsvärde den största på amerikanska börsen. Sjunde största bolaget, har
tror jag, sen vi såg sist, gått om Warren Buffetts Berkshire Hathaway, hade precis sin keynote GTC 2021 med Jensen Huang, vd och medgrundare till bolaget. De är ju väl positionerade i många trender, och det som har lyft är ju mycket det gaming, självkörande bilar och det som har, och lite bitcoin, men det som har lyft nu på senare tiden är ju buzzwordet metaverse. Vi kanske kommer in mer på det, men alla aktier som har någon form av koppling till det här har ju fått en rejäl skjuts. Vi såg AMD koppla, bli partner till Facebook, eller förlåt, Meta, för deras datacenter. Vi har Nvidia, vi har Roblox som har fått en släng av det här. Det är ganska många bolag som man tänker, aha, det här borde kunna vara vinnare på den här trenden. Så vi har sett en rejäl metaverse-hås. Det kan ju också, vi tenderar ju att räkna med saker och ting ganska snabbt. Det kommer förmodligen ta längre tid än vad man tror. Men det är förmodligen en del till uppgången. Sen så kom de ju med en rökarrapport. Jag tycker vi kastar oss över förlorarna också lite snabbt, för det börjar faktiskt närma sig att ringa upp dagens första gäst. Så vi bränner av det så snabbt som möjligt. Oj, Niklas. Sinch ligger med här, en riktig Twitter, finanstwitter och småspararfavorit. Jag ser också att Logistea är med här, och där kan jag säga att det där stämmer inte riktigt. För man knoppade av B-aktien, eller rättare sagt, alla som hade A-aktien fick B-aktien avknoppad, vilket gör att det där är inte justerat för att man också har fått B-aktien. Så att Logistea har inte gått ner så där mycket. Det är en habrovink. Ja, och jag var på någonting. Det var någon live sen. Det var någonting jag var på. Och telefonen ringde varm och det var felpriset när du skulle backa affärer och hitta dit. Jag tror det var kopplat till Logistea och gamla Odd Molly då. Men jag är inte liksom riktigt uppsjungen på det där. Men det här visar ju också när bolag kraschar på börsen. När det finns ett värde i termer av förlustavdrag, så blir det ju många bolag som liksom går en sur framtid till mötes, liksom, när bolaget kraschar, så blir det ofta fastighetsbolag. Det är ofta trygga vinster, och då kan man åtnjuta de här förlustavdragen. Så att man har en miljard i förlustavdrag, ja, men då är det en miljard innan du ska börja betala bolagsskatt. Ja, men vi har ett Balder, Enlight 2005, har ju varit en fantastisk resa. Även SBB ska vi komma ihåg. Det backades också in på börsen via ett kraschat Fnet-plattform, ett kraschat bolag. Så det här är ju klassiker. Och det här börjar vi se lite grann igen. Det är så Oncopeptides, tänkte man. Blir det här samma sak? Sen tog forskningschefen över som vd och man tänker, nej, det blir nog inte det. Men det är därför vi ofta ser att många fastighetsbolag har backat in på börsen via på det sättet. Sinch, sist men inte minst. Det här är ju småspararfavoriter. Det är höga värderingar. De växer kraftigt. Det gäller ju också att leva upp till förväntningarna, så att säga. Annars blir ju fallhöjden lite högre. Och sen är det ju också så att även de absolut bästa bolagen över tid har haft rätt många körare på nedsidan. Sen var det lite frågor kring hur man redovisade vissa saker också. Där låter jag vara osagt. Så det var ju en del frågetecken. Absolut. Mm. Men jag tycker att man generellt kan ta med sig att är det ett bolag som har en fantastisk uppgång i ryggen de senaste 2-3 åren, då kan också negativa överraskningar slå betydligt hårdare än om det är ett bolag där man inte har lika höga förväntningar. Hög svansföring, man säger någon. Sitt inte på höga hästar, då faller du högt liksom när det blir ju lite så. Sen Jag säger inte att, du säger inte att de har suttit på höga hästar, men när det har gått väldigt bra, då är det lätt att det gör lite ondare när man ramlar. Exakt. Vi har med oss dagens första gäst. Vi säger välkommen till programmet, Torsten Jansson. Tack så mycket. Ni släppte ju en pangrapport här nyligen. Det verkar ju gå som tåget för er. Ja, det känns väldigt, väldigt bra. Jag skulle nog vilja säga att det är 5 pangrapporter idag faktiskt. Ja, skönt. Du, förklara för mig, för jag, så vitt jag känner till er så är ni, alltså kärnaffären är profilkläder bland annat, och sen så har ni även en del lite mer profilerade varumärken som Craft och Costa Boda och så. Vad är det som driver att det går så bra? För jag tänker så här, profilkläder, hur sticker man ut med det? Det känns mest som en grossistvara. Det är en grossistvara, men man gör det lite bättre än alla andra konkurrenter. Sen kan man säga att profildelen idag är ju fortfarande inte återhämtad efter corona. Medan sporten däremot och Craft som du nämner, och även Katran Back som är huvudsätt i USA, ligger ju inom det affärsområdet. Sen har ju även då Gåvor Heminredning, det sista affärsområdet, förbättrat sina resultat kraftigt.
Men jag måste säga, jag gillar ju verkligen rapporten. Jag älskar det faktum att ni skriver all time high med versaler. Hur gör man det här bättre då än alla andra? Nej, men på, jag kan ta ett enkelt exempel. När vi introducerade Kraft på fotboll, handboll och alla lagidrotter så var det väldigt få som trodde på oss. Men vi hittade några saker i marknaden där de flesta kunde vara missnöjda med. Det första som, ja, det borde varit självklart år 2017 gjorde vi det. Men då var det nästan inga varumärken som hade kläder med damskärning. Utan man tyckte det att damer och flickor skulle spela fotboll i mindre storlekar av produkter som är gjorda för män. Och då gick vi rakt in när vi satt så här och gjorde lika mycket produkter för kvinnor och flickor som vi gjorde för män då. Sen hittade vi ett annat hål i marknaden då, att väldigt, väldigt många föreningar var missnöjda med leveranserna. Och eftersom vi kommer från profil då, där lager och snabba leveranser är väldigt viktigt, så sa vi också att vi ska bli bäst på att leverera. Och sen tillförde vi även den funktionen då, som vi har från, ja, det som Kraft mer är känt för, som maratonlopp och längdskidåkning och så vidare. Det blir en väldigt, väldigt funktionella plagg. Och vi har ju tagit den här marknaden med storm, så 2-3 år efter det lanserat så har vi till exempel 3 allsvenska lag, och vi har Svolle i holländska ligan, KA Gent i belgiska ligan, Luzern i schweiziska ligan och så vidare då. Mm. Så att man får hitta hål i marknaden, och även basic-produkter går faktiskt att göra bättre eller minst lika bra, och sen får man hitta någonting runt produkten då, som service eller pris eller något annat där man då kan vara bättre. Ja, men jag misstänkte att Kraft skulle gå bra när ni sponsrade Hammarby, för är man med i Hammarby-tåget då kan inget gå fel. Nu tappar vi med många tittare. Ja, men jag är kanske en av de största Hammarbyarna som finns, så jag visste att det där kommer gå bra. Det har varit fantastiskt samarbete med Hammarby, det måste jag säga. Ja, vad kul. Jag fick en fråga på Twitter av en tittare som heter Goat Invest, och han skulle vilja höra dina tankar kring jämställdhet och hur ni jobbar med det här ämnet. Vi jobbar jättemycket med det. Samtidigt så kan man säga, ja, nu fick vi kritik för vi utökade styrelsen. Och då blev det en man vi utökade med. Vilket innebär att vi föll under 30% kvinnor, men det var lika mycket kvinnor i styrelsen ändå. Och jag tycker att idag är det en självklar fråga som är uppe hela tiden. Sen kan man ju säga att det är väldigt olika i olika bolag och olika länder, och det beror också på vilka som söker olika tjänster då. Vi var kritiserade för några år sedan för det var så mycket svenskar anställda och vi hade ingen mångfald i Sverige. Men vi hade ju faktiskt mer mångfald i Sverige än vi har i många av de andra länderna vi är. Så exempelvis Kina finns en svensk av 190 anställda. Bangladesh finns ingen svensk av 70 anställda och så vidare och så vidare. Så det blir ju också lite grann, ja, vilka intressen, vilka som söker och hur det är. Men för mig är det självklart att det ska råda samma villkor för män och kvinnor. En annan Twitterfråga som jag fått kommer från Magnus 9999. Han undrar när han ställer frågan som om det är ett när, men det vet jag inte. Men han undrar när, eller möjligen då om, ni kommer att dela ut Kraft och särnotera det. För han upplever att det finns ett stort dolt värde i det här bolaget. Ja, jag kan ju inte svara på den frågan. Vi vill ha breaking news. Men du kan säga att jag tycker så att de här två eller tre affärsområdena, för 10 år sedan så fick jag mycket synpunkter på att vi borde sälja Kraft för att profildelen var mycket bättre. Sen fick jag ju synpunkter under en lång tid, berättigade kanske, att vi skulle sälja gåvor i heminredning, för det belastar de andra. Och nu senast då så får man ju frågor då om man inte ska knoppa av Kraft och så vidare och vart de sista åren. Men jag tycker vi har bevisat styrkan av vår affärsmodell genom den här pandemin. När vi går bättre än någonsin, och ibland är det inte fel att ha en bredd. Man kan säga så här att, man kan ta kläder som exempel. Så kan du säga att dyrare skjortor som ett av våra varumärken, James Harvest Frost. När pandemin kom, inga bröllop, inga student, inga konferenser. Försäljningen sjönk 55%. Samtidigt ökade alla aktiviteter utomhus. Så produkter inom andra områden som till exempel Kraft underkläder, Kraft autoprodukter,
produkter för utomhusmatlagning och så vidare. De slog ju försäljningsrekord. Så ibland är det inte så dumt att ha en bredd och ha några olika ben att stå på. Man klarar, tror jag, krisen bättre då. Ja, men för det här är ju väldigt intressant. Jag menar, konglomeratens tid, vi hade Volvo som ägde Procordia, de sålde Kalles Kaviar. Jag tänkte att ja, men det är bra, Volvo bilar och Kalles Kaviar, när ena går dåligt så går andra bra och vice versa. Hur cyklisk liksom är affären? Och finns det liksom en fin komponent i att, precis som du nu är in på, att olika områden väger upp varandra ganska bra i en normal konjunkturcykel? Lite grann så gör de ju faktiskt det. Jag kan ta ett annat pandemiexempel. Vi bedriver ju också en destination i Kosta med hotell och outlets och så vidare. Och man kan säga samtidigt då som hotellerna stod tomma, mer eller mer, eller tomma gjorde de inte, men ganska tomma i alla fall, under pandemin, så slog ju husbilar rekord. Så var det ju fullt på varenda ställplats hela tiden. Så jag tycker vi har en väldigt bra balans i det här. Sen ska vi också komma ihåg att vi utgår ju inte från produkt, utan vi utgår ju från distributionen och kunderna och kundernas behov. Och på affärsområdets profil, eller distributionskanalen profil, så är det ju samma kunder som säljer klick t-shirt eller sågaform gåvor eller DI gåvor. Och hade våra kunder sagt att det här tycker de vi kan göra oss av med, då hade jag kraftigt övervägt det. Men det är inte så, utan kunderna uppskattar den sortimentsbredden vi har. En annan fråga som återkommer mycket bland våra tittare, både via Twitter och YouTube, det är det här med aktieägarförmåner. Det är många som saknar dem. De verkar plockas bort. Saknar du dem lika mycket? Är det något som kan komma tillbaka? Det kan komma tillbaka. Vi försöker hitta en lösning på det. Men problemet var att det var väldigt mycket fusk med det. Om man lånar ut korten och någon handlar och betalar fyra olika kunder som inte var aktieägares noter och så vidare. Men vi försöker hitta en säkrare modell för det, för jag vill verkligen ha det, jag vill ha tillbaka det. Och jag beklagar att jag avvecklar det, men du kan säga att som man rent krasst på det ekonomiskt när vi tog bort det, så kostade våra aktieägare mer än vad det smakar egentligen. Då förstår jag. Ni är ju också upp 208% sen årsskiftet. Härifrån och framåt, vad skulle du säga att det finns för spännande operationella triggers? Värdeskapandet framåt, vart kommer det skapas mest värde här, förutom det dagliga gnetandet? Det är några olika faktorer. Dels tror jag man kommer att skapa mycket värde fortfarande på profil. För där är det ju inte återhämtat ännu. Det är ju fortfarande inte kommit igång med mässor, och det har inte kommit igång med lite grann med konferenser, men inte den omfattningen och den storleken som var förut. Och vi ska komma ihåg att stora delar av det här året har det fortfarande så att många länder spelar utan publik och så vidare. Så profil har ju klart en återhämtning att göra. Sen är ju Kraft, tycker jag, ett fantastiskt exempel där vi tar jättemarknadsandelar hela tiden. Och inte minst då på klubb och den sidan. Men det är ju också intressant med den skosatsning vi gjorde för några år sedan, där vi nu faktiskt kom in på den första amerikanska kedjan. Som heter Fleet för nästa år. Och jag tror att kan man bryta sig in på amerikanska marknaden med skor, då tror jag vi kan göra det på många andra länder, för det är absolut tuffast där vi slåss egentligen mot alla de stora. Sen är det ju effektivitetsförbättringar som vi har gjort både före och efter pandemin, med automatiseringar av lager och så vidare, så att vi ska ju inte komma tillbaka till den kostnadsnivån som vi hade för några år sedan i relation till omsättning. Men det är viktigt att säga det, Samir, att sen är det som du säger också, det är gnet varenda dag för att klara av det. Ja, och det ska man ju komma ihåg, det är ju faktiskt ett gnet varje dag, och värde skapas över tid. Det är som att se målarfärg torka, men till slut torkar det. När du pratar om USA här och kedjorna, finns det något av varumärkena i portföljen som passar sig mera kanske för DTC eller direkta kundrelationer med mig och Albin? Istället för via kedjor, en kopp. Ja, men det ska jag säga. Men vi växer ju ganska snabbt på direct to consumer. Med e-handeln inte minst då, på både Kraft till exempel, även Cutter & Back. Vi öppnar nu upp alldeles nyligen Orrefors. Kosta Boda kommer strax och så vidare. Så visst finns det. Samtidigt ska man komma ihåg det, att det är ändå våra återförsäljare som är hjärtat i verksamheten. Så att vi vill ju inte gå förbi och konkurrera med dem. Men vår egen e-handel växer ändå väldigt snabbt idag.
Och det beror främst på att när vi kommer in på olika typer av kedjor så tar ju de upp en begränsad del av sortimentet. Vårt sortiment. Och många konsumenter vill ju ha de delarna som inte finns i butikerna. Och det är ju mycket det vi säljer på nätet själva då. Det jag har fått lära mig är att det vanligaste är att även om man köper in varor från Kina vad gäller i alla fall kläder så brukar man betala i dollar. Jag vet inte om ni också gör det, men jag vet att det är vanligt och dollarn har ju faktiskt varit ganska stark på slutet. Är det något som påverkar er? Alltså innan pandemin, jag säger innan för sen rasar ju USA värre än vad till exempel Sverige gjorde. Men då låg ju 27-28% av vår försäljning också i dollar. Och sen är det en stor del i euro. Det är 25% i svenska kronor. Upp på det har du pund, schweiziska franc, isländska kronor, danska kronor och så vidare. Så jag skulle säga att vi är ganska valutaokänsliga. Och nu är dollarn hög jämfört med vad vi är vana vid i ett kort perspektiv. Men vi ska komma ihåg att någon gång i slutet 2000-talet till exempel så var ju faktiskt dollarn uppe 10,80 mot kronan. Och vi är ju ändå stabila bruttovinster och så vidare. Så att valutakursen är inget som gör mig orolig. Nej, det där är ju ett klokt medskick att faktiskt komma ihåg. Det svänger och då var kronan väldigt svag. Varuförsörjningen, som du säger, viktig. Det har ju pratats om spaltkilometer medialt. Har ni upplevt störningar här? Och gör det fortsatt fram? Det är väl det enda som oroar mig. Va? Jag har ju skrivit i våra sista rapporter att jag önskar i den här situationen att vi hade några hundra miljoner till på lager. Och det är längre ledtider i fabrikerna. Många drog ner sina lager när pandemin bröt ut. Nu kommer alla tillbaka och ska bygga upp dem samtidigt. Den kapaciteten finns inte. Det är stora störningar i containertrafik och så vidare. Och det tycker jag det är det som jag tycker är jobbigast just nu. Samtidigt kan man ju säga så här då att det är första gången någonsin som jag har varit mer orolig för att få hem varor än om vi ska sälja varor. Det är företagshistoria. Och det är ju mer angenämt att vara orolig för att få hem tillräckligt med varorna att man inte kan sälja det. Men det är ett problem med det. Och jag tror inte det kostar så mycket pengar nu. Men risken är ju att det gör det så småningom. Samtidigt tror jag väldigt glad att vi hade, i alla fall hade det lagret vi hade när vi gick in i det här. Du är ju en vd som följer pilotskolan. Om jag inte är helt ute och cyklar så äger du mer än en tredjedel av bolaget. Typ en procentenhet mer. Du är ju naturligtvis den bästa personen då att fråga. Vad är det man ska titta på för att i störst utsträckning över tid förstå det här gnetandet och värdeskapandet? Vad i rapporterna, vad löpande är det som du tycker är absolut viktigast? Ja, jag kan ju säga några saker som väldigt många går fel på. Inte minst journalister och analytiker. Det är ofta så till exempel att när vi har stora lager, då skrivs det ofta om att vi har för stora lager och det är en risk. Jag säger tvärtom, vi går aldrig så bra som vi har stora lager. Jag är mer orolig för att vi har för lite lager. Det är ett vanligt missförstånd. Sen kan man säga, vad ska man mer titta på? Ja, att vi har en viss tillväxt eller en tillväxt. Titta på rörelsemarginaler. Jag tror man ska läsa rapporterna bättre. Sen är det en annan vanlig sak att många säger att det finns inget att jämföra oss med. Men det gör det ju för att om man tittar på yrkeskläder och profilkläder så ägs ju till exempel vår absolut största nordiska konkurrent av Latour. De äger ju Fristad, de äger Kansas, de äger Dunderdon, de äger Snickers. Vår största konkurrent på profilkläder i Sverige ägs faktiskt inte Sandryd så ägs av Storskogen. Och ska man jämföra affärsområde över heminredning så har inget svenskt noterat exempel. Men då har vi ju Fiskars där Itala ingår. Som är vår absolut största konkurrent i Norden på glas och den sidan då. Så jag skulle säga att om man tittar på våra olika affärsområden och sen utgår från att det också då är en viss som vi pratade om förut, e-handeln direkt till konsument, så är vi en blandning egentligen av Storskogen, Latour, Fiskars med en krydda kan du säga av Revolution Race, för vår direkthandel är ju exakt samma som Revolution Race. De säljer ju egna varumärken över nätet direkt till konsument och det
vi säljer över nätet är också våra egna ägda varumärken. Det är ju precis just för den här finansiella kryddan som vi driver det här programmet. Fantastiskt trevlig takeaway. Mm. Och innan vi släpper dig måste jag bara fråga, är det de senaste rapporterna du har i pärmarna bakom dig? Eller är det en lång förvärvslista? Du, det där är väl rapporter för, ja, för samtliga dotterbolag plus en del nya affärsidéer och ja, det är en stor blandning där, kan jag säga. Du har lite att läsa om dagarna, inser jag. Ja, men det där har nog tagit några år att samla på sig. Så att, men man kan säga så här, det papperslösa samhället är ganska långt borta. Ja, jag ser det. Tack så hjärtligt för att vara med i programmet, Torsten. Tack så jättemycket för att jag fick vara med. Mm, tack. Tack allihopa. Tack. Hej, hej. Och nu har det blivit dags, hörrni, för en Twitter-sociala mediesoffa. Jag vet inte om det bara var jag, men jag blev riktigt glad av Torsten. Vad blev du, Sandra? Jo, men absolut. Vad härligt. Jag tyckte också det var väldigt roligt. För det var många på Twitter som också uppmärksammade att han hade alla de här pärmarna bakom sig. Men visst är det så att flest digitaliseringen pärmar, var inte så... flest pärmar vinner? Ja, flest av allt vinner. Inte mest pengar på rikast på kyrkogården. Det är viktigt. Nej. Ja, det tycker jag är viktigt. Livet har tidsvärde. Mm. Sandra... kan det vara så att vi har lite tittarbilder eller något annat skoj? Jag tror det. De är på gång. Ska se om de kommer... Ja, det är på gång alltså. Men du har sett att det har rullat in här? Absolut. Har det kommit några frågor också? Det har kommit några stycken faktiskt. Oj, nu kom det tittarbilder. Trion anropar kontrollrummet som direkt slänger upp lite spännande bilder på bild. Härligt. Gud, vad mysigt det ser ut. Lite juleljus där också. Det var någon som sa det i förra programmet, tror jag. Men det är väldigt snyggt... hemma hos många av dem som sitter och tittar. Ja, jag kan säga att det där är ju, alltså alla har väldigt fina hem. Det kanske det bara mitt som ser ut som ett ja. Kaos. Ja, vänta tills ni får barn. Ja, det var sista. Nej, men vad måste säga det? Många snedsekarna som lägger upp bor så himla mysigt och fint och välstädat. Det. Mm. Ja. Och på tal om att bo så måste jag bara säga att Robert skrev till oss på Twitter att det är hans första uppesittarkväll från den nya lägenheten. Och sen skriver han väldigt fint: jag hade aldrig kunnat flytta in i den här nyproduktionslägenheten som är så mysig och fin utan all hjälp och all kunskap. Och sen så hänvisar han då till flera personer som får cred för denna kunskapsinbringning, men bland andra ni två. Kul. Wow, ja. Kul! Det känns för roligt. Man blir lite varm om hjärtat. Ja, det är exakt därför vi driver programmet. Delad glädje är dubbel glädje. Han har också en ganska rolig fråga. Vilka är era största misstag när det kommer till investeringar och sparande? Har ni en halvtimme? Ja. Ska jag börja, Niklas? Ja, gör det. Jag har två som jag brukar dra, som är av lite olika karaktär. Men det första är när jag var ganska ny på aktier. Jag kan ha varit 2013 tror jag det var, så ägde jag ett bolag som idag ägs av William Hill, men som då var eget och hette Mr Green. Så åkte de på en skattesmäll i Österrike. Jag kommer ihåg att jag var på semester på Kanarieöarna. Så bara ser snabbt en notis i mobilen, skattesmäll, aktien är fritt fall. Jag, panikslagen, ser, och det var mitt största innehav, bara ser hur kursen dippar 30% på en dag. Jag bara, jösses, fick panik, sålde direkt, tänkte det här går ju till noll. Jag tror jag prickar botten. Två dagar senare hade aktien stigit tillbaka och var kanske bara 10% ner från när nyheten kom istället för 30%. Så att den hade återhämtat sig jättekraftigt. Och det var ett jättemisstag, för att det var det första riktigt stora förlusten jag gjorde. Och det berodde på att jag blev stressad, vilket är fullt naturligt och normalt. Innan man har vant sig vid att börsen är vad Niklas brukar kalla för en drama... queen. Exakt. Och att det alltid blir överreaktioner på saker. Men jag, ung och lite dum, är jag fortfarande men inte lika ung, var inte beredd på det och sålde bort mig fullständigt i panik. Och med åren har man lärt sig att ta sånt mer med en klackspark. Men det gjorde man inte då. Nej. Jag kan också glädja dig att du kommer alltid vara yngre än mig, unge man. Det är lite deppigt i och för sig. Men då kan jag ju säga att mina stora, det är ju någonstans att dels att jag har tagit lite för lite size. Jag är långsiktig. Och långsiktig i praktiken innebär... just där kommer min norrländska sävlighet till sin rätt. Jag har inga problem med årtionden. Många innehav har funnits sedan urminnes tider i portföljen. Men just det där att man små... jag är ju en småduttare av rang. Men att man kanske småduttar lite för mycket. Våga ta lite mera size, kan jag säga till mig själv så att säga. Och en annan
det är väl också kanske att det har varit lite för stor andel större bolag och inte lika stor andel mindre bolag. För de brukar man säga tenderar att springa lite mer över tid, de har lite mer ogjort. Risken kanske lite högre i det vi nu har bestämt är definitionen på risk, det vill säga då volatilitet. Ja, fast volatilitet är ju en möjlighet, speciellt om du är långsiktig, då kanske man ska ha lite mindre, lite mer småbolag i portföljen. Det har jag inte haft. Och sen är det ju kanske alla de resorna som har varit fantastiskt bra, fast jag har inte varit bekväm att ta den risken heller. Jag har ju lite trött portfölj. Det är inte de som springer allra snabbast. De här småspararraketerna som har stigit hundratals procent eller kanske 10 gånger på ett år. Det är i princip aldrig jag har dem i portföljen. Nej, det var precis det jag skulle komma till som mitt misstag nummer två. Det är att de aktier jag har haft som har gått riktigt, riktigt bra, de har jag alltid börjat snitta ner mig alldeles onödigt för tidigt. Istället för att faktiskt låta dem löpa. Och där måste jag återigen ge beröm till Per och Börjesson och Spiltan som fått en sumobrottare på relingen redan för länge sedan i form av Paradox som blev ett jätteinnehav för dem. Och många sa att ni måste skala. Men som fortsatte gå bra. Nu har det varit en svagare period, absolut. Men om de hade börjat skala ner och snitta ner det innehavet när den kritiken började komma, då hade de missat jättemycket avkastning. Man blir lätt just rädd, nervös och börjar skala. Vill säkra upp det man har. Mm. Man vet vad man har, inte vad man får. Börja skala i det som har gått väldigt bra. Man börjar bli en för stor del av portföljen, tycker man. Men frågan är, varför då? Går det bra att ha ett bolag som ligger rätt i tiden med rätt produkter, rätt lösningar, rätt tjänster? Fortsätter de ofta gå bra, upplever jag. Mm. Och av någon anledning brukar det ofta också vara så att de bolagen som presterar brukar ofta ha mer att ge än vad man tror. Och de som inte presterar brukar tyvärr ofta bjuda på fler negativa överraskningar än vad man tror. Ja, och där ska man ju också så här, över tid så blir man mer hårdhudad på börsen och komma ihåg att, som jag brukar säga, de bästa affärerna gör som jävligast av tider. Det viktigaste är att hitta rätt bolag i portföljen. Det är det svåraste jobbet. Och det blir man aldrig klar med. Men någonstans så utvecklas man som sparare och investerare över tid och man ökar förståelsen. Så att säga. Det här är ett livslångt lärande. Därför den här branschen är fantastisk. Den är rolig, den är liksom lärorik, allmänbildande och långsiktigt lönsam också. Men man blir ju liksom aldrig helt klar med vilka bolag man riktigt vill ha i portföljen. Men det är en skön känsla när man hittar de här. De här vill jag verkligen äga långsiktigt. Mm. Och då också vara där med och dra på rejält. Om du nu har, som mig, kanske ibland småduttar och känner att man borde ha storduttat. Ja, men gå in rejält när det bränner till rejält. Jag vill uppmana tittarna. Ta valfri aktie i portföljen som ni faktiskt känner är ett långsiktigt kärninnehav. Och gå in under coronakraschen i fjol och kolla. Vi behöver inte kolla 16 mars när Sverige bottnar eller 23 mars när USA bottnar. Ta efter 9 nedgångsdagar på börsen istället för 18 var den totala nedgången. Det har blivit en rätt bra investering då också. Mm. Gå tillbaka till techfrossen 18, gå tillbaka till Brexit, gå tillbaka till skuldproblematiken i början på förra årtiondet. Gå tillbaka till finanskrisen, för all del gå tillbaka till IT-kraschen. Och titta, för det här glömmer man ofta. Alltså, det är dramatiska uppgångar ofta under varje enskild rejäl nedgång. Och är det nu så att man har misskött sig och varit en småduttare, lite Ove Sundberg som jag kan känna mig ibland, ja, men då får man en andra chans när det bränner till. Sandra, har du gjort något misstag? Massor. Det tror jag inte på. Nej, men har du något du vill dela med dig av? Jo, men absolut. Jag tror att jag har gjort misstaget att jag gick in lite för tidigt och lite för sent samtidigt. Vi köpte lite fonder när jag var ganska ung. Jättetrötta fonder med jättehöga avgifter och alldeles för lite risk. Man fick fylla i någon sån här, ni vet hur risktagande är du. Om man ska skatta det själv så skattar man ju det rätt lågt. Eller jag gör i alla fall, jag ska inte tala för alla, men jag gör i alla fall. Tänker man att nej, jag vill ha någon tryggt. Om du kan välja mellan något som känns väldigt osäkert och något som känns ganska säkert, så är det ju kanske säkrare det man liksom landar på. Och sen fyllde jag ju inte heller särskilt flitigt på de här, utan de låg där och skvalpade någon gång. Och sen, många år senare, så fick jag ju för mig att men det här var ju rätt kul och rätt intressant och rätt spännande. Sålde av de där trötta stackars fonderna och liksom började om lite grann. Och jag kan ju någonstans önska kanske att kanske att man liksom lite tidigare att någon ändå hade talat om att så här, ja, men du är 20 år, du kan nog ha lite mer risk i den där portföljen och du kan nog göra lite djärvare beslut och du kanske ska se till att mata in lite i denna lilla pott. Sådär. Så på så sätt tycker jag att jag började på riktigt alldeles för sent, även om jag ändå då var relativt
tidig på bollen. Ja, för det här superkortfattat, men där måste jag också bara säga att det där är ett jättebra medskick. Det är bra att tänka. Vi har alla gjort misstag. Det är inte så att jag står här och säger att jag inte har gjort misstag. Det är bara det ett tag sedan nu, så farbror börjar glömma lite grann. Det börjar tyna bort. Men jag tänker någonstans att går man in på ett vanligt bankkontor, man träffar en rådgivare och de kommer ställa en fråga. Vad är för syfte med pengarna? Vad har du för sparhorisont och när gör ont i magen? Mm. Hur många svenskar tror ni? Vi är lite svensk mellanmjölk, tyvärr. Hur många svenskar, oavsett om det är på banken eller om det är en kundundersökning. Hur nöjd är du? Hur ofta sätter man en 10? Ja, men jag kan vara osvensk och sätta en 10. Förbaskat bra. Och sen blir man dramatiskt drama queen och sätter en 1 om det är fantastiskt dåligt. Hur ofta på den här riskskalan som man använder på fonder 1-7 som egentligen bara visar volatiliteten, som jag ibland kan tycka är ett litet knasigt mått för de som är långsiktiga. Mm. Det är ingen som bryr sig om volatiliteten i Q4 2021. När man ska gå i pension, om jag nu ska gå vid 65, vid 2052. Där någonstans så är det ju högre risk att ha en hög koncentration av räntefonder i ett sparande än att bara köra fulla muggar all in. Det behöver inte vara tillväxtmarknaden, men för all del Sverige, Stockholmsbörsen, absolut. Varför ska du inte ha 7 av 7? Men vi svenskar säger inte nej, jag sätter en 5. Det ska också mitt emellan. Jag tror också att man är dålig på att förmedla vad risk betyder. Ja. För risk är ju ett ord som inte är definierat enligt någon slags mall. Och det man brukar prata om i finansvärlden när man pratar om risk är ju volatilitet. Alltså att det åker upp och ner. Men det jag tror att, eller det jag tänkte när jag var 13-14 år och började läsa lite om aktieekonomi. Ja. Det var du. Nej, men jag var konstig. Han var nyss 13-14. Men det grejen är att när jag var 13-14 var jag gammal på ett annat sätt. Redan nu är det jag gillar mest i livet, förutom aktier, det är trav och massariner. Så att jag är ju 104. Vad var jag skulle säga? Jo, då tänkte jag, det första jag tänkte, det var risk att förlora sina pengar. Mm. Ja. För när man hör ordet risk så tror man ju att det betyder. Vad är risken att jag förlorar mina pengar? Men det är ju faktiskt inte det man menar på finansspråk, utan det är volatilitet. Mm. Och därför är det inte så konstigt att när man kommer in på ett kontor och de säger, vad vill du ta för risk? Så tänker man så här, men jag vill inte förlora allt, så mitt emellan. Ja. Och där, redan där har det blivit fel i kommunikationen. Ja, och då kan det ju vara så som det är en hög förväntad volatilitet och du säger, simulerar att kunden kommer ta ut pengarna inom 1 år. Ja, men naturligtvis är det ju jätterelevant. Men nu, låt mig vara kontroversiell. Tror jag på fullaste allvar att börsen kommer, att ens investering kommer att gå till noll om man exempelvis följer ett index som följer OMXS30? Även 45-47 med ny pensionsåldershorisont dessutom, årstid. Ja, om index går till noll så har man större problem. Ja. Då är hela samhället på knäna. Ja. Och då är det inte en coronapandemi vi pratar om. Har vi fler frågor? Den här frågan blev lång. Ska vi se om några kommentarer? Ja, vi ska se. Vi hade en fråga också som handlar lite grann om hur man ska tänka kring CSN. Ska man lägga sitt CSN på börsen? Eller delar av det, ska jag säga, inte sitt CSN. Ska man investera delar av sitt CSN på börsen? Hur tänker ni kring det? Man får väl resonera som med vilken peng som helst. Hur långsiktig är man med de här pengarna? Har man en sån situation tack vare att man är väldigt ekonomisk eller genom extra jobb eller andra skäl som gör att jag kan avvara de här pengarna och göra det flera år framöver utan att behöva dem? Varför inte? Det är precis som vilken peng som helst. Om du vet att jag kan vara utan de här pengarna i flera år så kan de vara på börsen och ta den börsrisken. Men vet man inte med sig det, då kanske de inte ska vara där. Jag har varit lite rebellisk i den frågan tidigare. Nu kanske jag ska vara lite mer diplomatisk. Det är inte syftet på pengarna från första början. Är det så att man använder pengarna till en kontantinsats i och med att det är svårt för väldigt många att komma in på bostadsmarknaden? Gör vad ni vill med pengarna. Det är en möjlighet. Räntan, finansieringskostnader på lånet är lågt. Det är klart att du skulle kunna bygga ihop en utdelningsportfölj som kanske skulle kunna gilda en 5%. Jag säger inte att alla aktier ger en 5% direktavkastning, men tillräckligt många för att få en hygglig riskspridning i portföljen. Speciellt om du kan tänka dig utländska aktier också, där du har en viss valutarisk, men där du ändå kan faktiskt bygga ihop en portfölj med en 5% i yield. Du kan till och med faktiskt nå runt 6% skulle jag kunna tänka mig. Det är tillräckligt många noterade aktier, bolag med en hög utdelningsandel. Det blir nästan en liten arbitrage-situation. Ja, och det blir det. Man skulle kunna gå på en preferensaktieportfölj. Du kan gå på en preferensaktieportfölj. Vad tar du då för risk? Ja, du tar ju bland annat en likviditetsrisk, för det är ofta tunn handel i dem. Och en bolagsrisk. Och det kan fast bli nedkörare. Om man tar delar av CSN borde det inte det bli så mycket pengar att likviditetsrisken är. Nej, men likviditetsrisken är liksom i pappret så att säga. För jag har varit med i preffarna sen 2014 i en amorteringsportfölj som jag sällan pratar om. Och det är just det där arbitraget. Eller arbitrar, men spread case är det.
Och där har det varit nedkörare på börsen under den här perioden. Och ibland har det faktiskt varit mer nedkörare på preffar än på vanliga aktier. Och det är för att det har varit tunn handel, så det har inte funnits köpare. Så det har fått rejäla nedtryck. Och sen har du inflationsrisken och sen så har du även ränterisken. Som gör att ja, men du kanske tycker att 7% var vettigt när du började handla de här. Men sen skulle räntan gå upp till 5%. Mm. Är 7% vettigt då? Nej, då kommer de där gått ner rätt rejält. Så den risken tar man. Är man ju beredd att klä den risken, så finns det möjlighet till spread case. En annan fråga som har ramlat in både på Twitter och på YouTube, det är bara ös in frågor om Tesla. Jag märker att det här är något som verkligen ligger många varmt om hjärtat. Både vad vi tycker om aktien och även vad vi tänker om bolaget och sådär. Jag kan börja ta för mig. Och sen Sandra, ja. Och sen tar jag om det blir över. Ja, du tar det som blir över. Det kommer bli över, tror jag. Jag tycker så här. Jag säger som Charlie Munger. I would never buy that stock and I would never short sell it, tror jag Charlie Munger sa. Bara för att jag känner inte mig bekväm i att värdera aktien. Jag tycker att det är svårt att värdera sånt som jag inte kan så mycket om. Och jag är inte så bra på elbilar. Så jag har svårt att värdera aktien mer än att på dagens siffror så ser det väldigt dyrt ut. På nästa års siffror ser det väldigt dyrt ut. Och på 3-4 års siffror ser det också ganska dyrt ut. Så jag tycker att det är svårt att värdera aktier för mig. Det är svårt för mig att känna att jag vill äga den här utifrån mitt sätt att analysera. Samtidigt skulle jag aldrig vilja blanka den heller för att det är en aktie som presterat och det är svårt att gå emot de här flödena. Så att jag bara håller mig utanför. Jag är ödmjuk inför att det här är utanför min komfortzon och min kunskapszon. Däremot så måste man också skilja på aktier och bolag. För jag ser att många säger att det går ju bra för bolaget. De växer och avståndet till konkurrenterna växer. Absolut. Bolaget går ju som tåget. Men det behöver ju inte alltid motivera att aktien ska gå som tåget. För bolag och aktie är två olika saker. Ett bolag kan gå bra, men aktien kan gå dåligt för att aktien tidigare har gått så bra att man inte kan leva upp till det. Och så vidare och så vidare. Sandra. Alltså jag avstår från att tycka någonting om själva aktien, men jag tycker att liksom trenden är ju intressant. Alltså jag tycker att det är spännande att följa trend. Det är intressant att se nu också. Det händer ju väldigt mycket politik på det här området. Vi ser att man investerar ganska massivt i laddinfrastruktur. Vi ser att det kommer väldigt mycket subventioner. Som ni får väl se om de överlever en senatsmangling. Men det kommer mycket subventioner också som riktar sig till hushållen för att man ska kunna köpa elbilar och sådär. Så jag tycker liksom att den trenden tror jag är väldigt spännande att följa. Men sen finns det ju såklart väldigt många olika bolag inom det. Och jag tror kanske inte att vi är riktigt hemma än när det gäller så här, är det elbilar som är liksom framtiden? Är det vätgasbilar som är framtiden? Jag tror att man, alla som investerar idag ska titta väldigt noga på klimattrenden, för den är här för att stanna. Sen om just Tesla är rätt bolag för det, jag såg också att nu då i det här paketet som har gått igenom i representanthuset men ännu då inte klirat i senaten, så var man också ganska tydlig med att subventionerna ska riktas mot liksom fackanslutna amerikanskt producerade bilar och så. Där har ju Tesla en ganska liksom ambivalent hållning till liksom fackanslutning. Kan vi se om det ändras lite grann kanske, om det är så att hushållen får tydliga subventioner riktade till den typen av tillverkare och sådär. Men det finns ju väldigt många liksom om och men kring den här branschen. Men trenden är intressant, tycker jag. Behöver du några kakor över till den, Niklas? Ja, nej, men jag tänker att man måste inse att det här är ett enormt skifte. Jag tror att det säljs någonstans 100 miljoner bilar på årsbasis ett normalt år. Det är en fraktion av det här som alltså, i dagsläget är elbilar och sen har vi hybrider också. Och Tesla har varit pionjärer. Det är en imponerande resa. Det är svårt att ha en åsikt om värderingen. Jag menar, även de bästa analytikerna har varit ute det är tufft. Liksom. Jag tror någonstans att det man ser är att de bygger upp ett ekosystem. Och jag tror att en vanlig missuppfattning som gör att många trillar på näsan, det är så här, men kolla deras värdering i förhållande till antalet bilar de har sålt. Sluta med det. Det är helt fel. Det är helt fel. Det går inte. Jag förstår inte den logiken för 5 öre. Låt mig dra ett exempel som jag tror att jag har dragit i det här formatet tidigare. Om det är så att man skaffar ett byggnadskreditiv, ska bygga en villa. Och sen så får man en påse pengar. Och där ska alla underentreprenörer ta pengar ifrån. Så säger när de gjuter bottenplattan och de reser stommen. Och det ska in med fönster och det ska tätas och det ska lister. Och det ska isoleras och allt vad det kan tänkas vara. Och den här ska vara klar den 1 mars. Mm. Ja, men innebär det att det här är allt det här är värdelöst den 28 februari? Nej. När det är nyckelfärdigt 1 mars. Skulle någon säga att det hela är värdelöst 28 februari? Mm.
Det är helt ologiskt. Mm. Det är nyckelfärdigt 1 mars. Då kan du omvärdera det. Banken ser det som en bostad och inte ett byggnadskreditiv. Och det blir lite andra grejer. Liksom. Då blir du myndig, om man så säger. Då kan du ha ett traditionellt bolån. Det man måste inse här är att det är en enorm omställning bland fordonstillverkarna. Och vi har legacy-tillverkare med fantastiskt duktiga kollegor som är ingenjörer inom förbränningsmotorer som nu ska gå över till elbilar. Och det kommer ju vara en kompetensförsörjning, en försörjningsbrist. För det är många som också kamperar om de här duktiga personerna. Man går kanske till de hetaste bolagen som känns i framkant. När jag lyssnar offline på tillverkare, människor i branschen, så säger de, vi har inte en sportcaps mot Tesla. För att det är stor organisation, det är mycket internpolitik, vi borde ha gjort det här och det här. Och de sopar banan med oss. Mm. Samtidigt tar ju många upp fighten nu ändå. Det gör de och det är bra. Man ser ju liksom Volkswagen och flera andra som verkligen... Och Volkswagen som bjöd in Elon Musk till deras executive-mässa med 200 top-executives för att få liksom eld i baken. Och Volkswagens vd var ju fantastiskt glad över att... Elon Musk tror att vi ska kunna lyckas med det här. Och sen kommer Rivian till börsen. Rätt om jag har fel. Jag tror att deras börsvärde överstiger Volkswagen i dagsläget. Det gick väldigt snabbt. Jag har sagt detta. Att jag är väldigt nyfiken kring om techdrakarna kommer att göra en rejäl fight med de här bolagen framåt. För det vi måste inse. Förlåt, jag ska avsluta monologen. Det här är en intressant fråga. Vi har gått från dumb phone till smartphone. Vi har gått från tjock tv till smart tv. Vi kommer gå från en dum bil till en dator. Och jag kommer gå från tjock Albin till smart Albin. Ja, men, och det kommer vara ekosystem. Kolla på Apple 2016. Warren Buffett var sist i världen på att köpa Apple. Och nu har de även Amazon. De handlade Apple till P9. Och man tyckte att 60% av intjäningen var från iPhones. Det går inte. Det kommer gå käpprätt åt skogen. Mm. Och idag har vi sett en helt annan perception på bolaget. I och med att man insåg att det är inte telefonen som är viktig. Det är kanalen. De finns i var mans kvinnas, ni förstår, ficka. Och sen har vi liksom hela ekosystemet runt omkring, inte minst App Store och allt vad det är. Det man ska inse här, det är att de här bolagen går mot ekosystem. Försvarar jag Teslas värdering? Absolut inte. Absolut. Men det är viktigt att ha med i min diskussion. Ja. Absolut inte. Jag står inte här och försvarar dem. Men jag säger att vi måste tänka nytt och vi måste tänka annorlunda. Och när man bara räknar på... Hur många bilar producerar de och vad har de för börsvärde? Helt fel. Det är därför vi ser legacy-tillverkare som inte har börjat omställningen, som värderas jättelågt. Sen har vi tillverkare som har en del legacy, men som ändå är i framkant och försöker ställa om. Har en lite annan värdering. Och sen har vi elbilar som har en extrem värdering. Det är många nu pratar om elbilsbubbla. Med all rätta. Det blev kakor över till dig. Ja. Får jag bara säga att vi fick en fil. Det var många som gav sig in här lite i diskussionen kring risk. Så skrev Zero Strategy att det också är kanske ett annat ord för chans ibland. Och Sparkjolen skrev att när hon jobbade på Ung Privatekonom och besökte skolor så blev det ofta diskussioner om vad risk egentligen är. Att det är ett sånt extremt laddat negativt ord för många. Ge mig 5 sekunder. Vad skulle hända om banktjänstemannen, rådgivaren, sa vad vill du ha för möjlighet istället för risk för att balansera upp den där lite grann? Väldigt intressant. Och där kan man, och jag håller med, men man kan delvis kan säga till banktjänstemannens försvar är ju att något man blir inbankad i huvudet i Swedsec är att prata om risk. Mm. Alltså, vet du vad annat man blir inbankad i Swedsec? Nej. Det är att en aktiv fond ska ha en hög omsättningshastighet. Aha. Helt fel. Får ge ni mig några sekunder? Mm. Om man vill ha en sån här mugg, så härlig rosa Omniekonomi officiell uppesitta kvällsmugg, så pågår det just nu en sån här känd muggtävling på Twitter. Omniekonomi har lagt ut det. Enda man behöver göra för att vara med och tävla om muggen, det är att retweeta den tweeten som är själva tävlingen. Man behöver inte göra mer, man behöver inte skriva något konstigt, inte motivera, inte dansa, inte göra TikToks eller någonting, men det räcker att bara retweeta på Twitter. Och hittar man inte tweeten så även jag retweetat vidare den, så att ni borde hitta den, annars så blir jag besviken på er. Och de här muggarna är väldigt populära. Det är nog den vanligaste frågan jag får mellan programmen. Här får jag en mugg! Och det är faktiskt kul att man vill ha... De är bäsröda, så tänk på oss när det surnar till lite grann. De är väl lite mer mysrosa. Mm. Och om man då vinner en sån här mugg så kan man göra som Oliver Westling och dricka ur den muggen medan man kollar på nästa uppsittarkväll. Det har han gjort på Twitter. Jag tror faktiskt att vi har lite Twitterbilder på gång. Lite tittarbilder? Ja.
Ja, man kan ju hoppas. Mm. Jag lutar mig tillbaka. Popcorn. Titta där. En liten kall. Där ser jag två börsnoterade bolag. Det där var inte ett börsnoterat bolag, men gott med en kall. Men jag såg i den som var efter, då var det börsnoterat. Det var Cloetta och Cola. Det känner vi till. Det finns på börsen. Jag såg också att vi fick en fråga från Paul på YouTube. Han undrar, börsen har gått ner i 3 dagar, vilket delvis inte riktigt stämmer, för Stockholm stängde på plus 0,1 idag, men ändå. Positiv stängning. Ja. Gud vad skönt. Men ändå, alltså, det har ändå varit lite sämre några dagar. Så undrar han, ska man köpa mer nu? Är det ett bra tillfälle att köpa mer, eller ska man avvakta några dagar till? Och där, jag hoppas mamma tittar nu, för det finns ingen som ringer mig så mycket och säger, Albin har gått ner i 2 dagar, ska jag köpa eller sälja? Köpa eller sälja, vad ska jag göra? Nu har gått ner i 3 dagar, nu har jag gått upp i 2, vad ska jag göra? Vad ska jag göra? Är man långsiktig? Har man pengarna långsiktigt, vilket man ska ha när man är full exponerad mot aktier, spelar 2 eller 3 dagar hit ingen roll. Har du valt rätt bolag så ska du förvänta dig mellan 7-12% om året på sikt, tycker jag. Och då innebär, prickar man på 0,5% dit eller hit rätt, det ska, när allt kommer omkring, inte spela så stor roll. Så jag tycker att man behöver inte stirra sig blind på 3 dagar hit, 2 dagar hit. Men är man trader, då förstår jag att man gör det. Men det är inte jag, så då har jag ingen bra råd att ge. Nej, exakt. Nej, och det man ska komma ihåg där också, vi har sagt det förut, vi säger det igen, repetition är ju kunskapens moder. En korrektion, en nedgång på 10% från topp till botten, är nästan årligt återkommande. Det kan vara så att det här blir undantaget som bekräftar regeln. OMXSP hade en intradagskorrektion i år, men de andra klarar sig på målsnöret. Det kan vara så, vi har den typen av undantag, men traditionellt sett så brukar vi få en sån sättning. Sitter man på kassa och det kommer en sån, för allt i världen. Jag tror att snittnedgången på dem när de inträffar brukar vara runt 14%. De brukar hålla i sig i ungefär 120 dagar. I alla fall sedan 84, det har kikats där. Sysselsätten lite grann av de slantarna då. Det är nästan lika återkommande som Black Friday. Mm. Eller Black Week. Mm. Jag tror att vi har en liten sammanställning också över de mest följda bolagen som... Jag tycker den är spännande. Vi brukar kika på den varje program. Pulsmätare. Ja, men lite så ser man vilka bolag det är som ni där hemma följer mest just nu. Niklas, Avanza, 1. Evolution, 2. Exeger, 3. SBB, 4. Storskogen, 5. Bure, 6. Veteranpolen, 7. Epiroc, 8. Embracer, 9. 10. Kor. Det är ju i mångt och mycket bolag som brukar återkomma här. Det enda jag har att säga är väl att Kor, som är nummer 10 där, de släppte ju faktiskt en nyhet igår, tror jag, att de tappade ett viktigt kontrakt. Just det, med Volvo, va? Med Volvo. AB Volvo, alltså. Ja, jag vet att det var en del... De hade ju först... Jag vet att det fanns en del besvikelse på sociala medier över att de inte hade pressmeddelat det där så snabbt som de hade kunnat. Håll dina kor för dig själva. Det där är kor. Och kor tror jag också står för hjärta på latin. Kor, ja, okej. Okay. Eller om det nu är lunga, det kan jag i och för sig Ja, men du vet, jag är från stan, så jag är inte så van vid kor. Mm. Nej, exakt. Och Evolution ligger ju säkert högt efter att den här amerikanska konkurrenten anklagade dem för olagliga bett. Det verkar som att det är lite sådär att de på något sätt då, man har sett att man kan spela i länder som har amerikanska sanktioner, typ Iran och Syrien, och att man också kan spela i länder där man inte får spela, typ i Hongkong. Där får man ju bara spela i Macau, man får inte spela i Hongkong. Men det verkar också som att man hör ganska många analytiker som ändå säger lite så här, ja, men det kan också vara så att man använder någon form av VPN-tunnel, och att det verkar lite som att, lite blandade reaktioner, men många tar det här med lite ro. Ja. De kanske har ett begränsat juridiskt ansvar för det ändå. Exakt, i och med att de har inte det direkta kundansvaret, utan de är ju en underleverantör till någon som har kundansvaret. Så att om du kan spela Evolutions spel på en plattform, men du är aldrig kund hos Evolution. Mm. Vilket innebär att det är ju ganska svårt för Evolution att kontrollera vilka som spelar där. Utan det de får kontrollera i så fall, det är ju vilka de är underleverantör till. Och om de levererar till sajter som är lite flexibla med vilka de tillåter att spela hos dem. Mm. Det blir ganska hårt straffade ändå på börsen. Idag så kom det en nyhet att de skulle göra en interngranskning över just vilka de samarbetar med, för att undersöka om det är någon som skulle kunna ha svajat lite vad gäller vad de tillåter. Men de var själva inne på en del att det krävs, att de upplevde att det nog är en del sofistikerade lösningar. Jag tror de menar VPN. Ja, och här har jag nog liksom förstått här också med Evolution att de inte har juridiskt ansvar.
Och, så här, och då kan man ju känna så här, perfekt, då har vi ryggen fri. Eller så kan man liksom försöka gå steget längre och vara behjälplig och hur kan vi liksom lösa det här tillsammans och visa framfötterna för regulatoriska organ. Och där har jag ju förstått att det kanske finns en logik bakom varför man för fram sin klagan i New Jersey. Och New Jersey är ju liksom, det är inte hela USA. USA är en federation med många delstater som kan göra lite grann som de vill. Det är också värt att komma ihåg. Och här tänker man operatörerna som spelar, de är ju underleverantör, säljer spadar och hackor till de här operatörerna. Vilka operatörer som tillåter spel från Saudiarabien, Iran, Hongkong etc. Ingen. Ingen skulle förmodligen erkänna det. Men som ni säger, VPN-tunnlar etc. Det här löser man ju på något sätt. Frågan man får ställa sig, det är ju naturligtvis hur stor del av den vita omsättningen kommer från regioner där en icke-försumbar del av det kanske kommer från motsvarande VPN-tunnlar etc. som kanske riskerar att åka därhän. Så det finns ju en intäkts- och lönsamhetsimplicit risk. Men som jag har förstått, och jag är verkligen lekman, de har inget legalt juridiskt ansvar. Det lär inte vara smolk i bägaren för den fortsatta expansionen på den amerikanska marknaden. Så har jag förstått det. Sen var det ju en del som pekade på just det, att ja, men det kan ändå, då kanske det kanske inte betyder så mycket för Evolution, men det sätter liksom ljus på den här frågan. Och en debatt som man kanske inte är så intresserad av. Sen studsade jag ju lite på att den här amerikanska, först när man såg så tänkte man så här, ja, men det är någon konkurrent, men den här amerikanska advokaten som har fört fram det, han är ju inte, det är ju en tung person. Han har ju haft flera höga poster och är liksom, det verkar vara liksom en vettig klagan på det sättet och inte bara någon som liksom frifräsare. Så. Inte bara som om Burger King hade sagt att McDonald's har dålig hamburgare. Nej, exakt. To be continued med andra ord. Ja, det där blir faktiskt väldigt spännande att följa. Ja. Och sen handlar inte heller alltid allt om att vara juridiskt korrekt. Nej. Utan det handlar ju också om att bygga förtroende. Och om folk inte känner att man agerar på ett moraliskt korrekt sätt, så kan det straffa sig trots att man inte har brutit mot en lag. Det kanske finns fördelar med att gå i bräschen här, att försöka hjälpa till att liksom sätta någon form av standard. Jag vet inte, men det kan ju finnas ett pluspoäng att tjäna på det sättet också. Ja, och vi får ofta önskemål om att bjuda in Evolutions vd till programmet. Så om du tittar, vi har försökt. Men vill du vara med så får du gärna höra av dig, för vi vill ha med dig. Exakt, men du har mycket att göra. Men vad kan vara mer viktigt än att prata med alla dina aktieägare i detta fina program, denna traditionsenliga sparfest? Så slås en signal. Ja, men vet du vem som vill prata med oss nu? Det är en aktör som har levererat ungefär 795,000% i avkastning sedan slutet på 1985. Är detta möjligt? Det är 25,25% i CAGR. Kanske ni kan gissa på vem det är. Väldigt trevligt blir det. Ja, nu ska vi träffa dagens andra gäst. Vad har vi bilden då? Titta bara på oss. Okay. Då säger vi välkommen till Johan Hjertonsson som är vd på Latour. Kul att ha dig här. Tack för att vi kom. Tack så mycket. Känns toppen. Du, börsen står ganska högt jämfört med i alla fall vad den gjorde innan corona. Och sen har det hänt mycket sedan dess. Hur navigerar man som investmentbolag när det är ganska bra tider där ute? Hur tänker ni? Hur hittar man nya lägen? Ja, men det är som du säger, det finns ju väldigt många lägen och många bra tillfällen. Och det gäller att vara lite opportunistisk, man har en bra grundstrategi och även kunna anpassa sig. Det är ju som du antyder också, det är ju ganska höga priser och det gäller också att vara lite försiktig. Så att det gäller att vara lite både och, är väl svaret. Men här blir ju, vän av ordning blir ju naturligtvis väldigt nyfiken när det gäller att vara lite opportunistisk och våga. Under en lång tid så kommer vi komma tillbaka till coronakraschen. I alla fall några år framöver när vi träffar alla möjliga bolag, Albin. Man släckte lampan för världsekonomin. Kan du guida oss igenom hur det kändes att liksom, Latour, hur var det där och då? Nej, men det var ju mitt 2020, var mitten av mars. Jag vill säga mitten av mars till mitten av april. Det var väl en 4 veckor där det var ingen visibilitet. Alltså man visste, och då gällde det att ha bra planer i lådan. Va? Och fram med alla de planerna, vi var väl förberedda och upp med värsta scenarierna på bordet direkt. Va?
så att vi var förberedda om det skulle bli riktigt, riktigt jobbigt. Va? Mm. Men sen om du kommer ihåg, det gick ju ändå rätt fort. Va? Bara framåt maj där så började man få upp visibiliteten igen. Och sen såg du ju, sen började ju marknaden sticka igen. Då. Både aktiekurser men även efterfrågan och så vidare. Så att det var, men det var väldigt turbulent från mitten av mars till slutet på april. Men jag tänker också det här med 2020. Att våga vara opportunistisk. Mm. Ni är ju ett, sen slutet på 85, ni har levererat, jag sa 795 000% nyss, jag ber om ursäkt. Det är 798 527%. Det var nära. Det var nära, sen 85. Där, och av det så är det en tredjedel kurstillväxt, två tredjedelar återinvesterad utdelning, vikten av att återinvestera utdelningen. Mm. Det här är en CAGR på 25,25% om året. Mm. Tycker du ibland att det kan vara utmanande med den fantastiska historiken ni har nu när ni är ett ganska stort bolag? Kan det här någon gång vara en headwind för er? Nej, jag tycker inte det. Att vara stor betyder inte att man inte kan vara liksom entreprenöriell, snabbfotad, agil och vara liksom riktigt på bollen. Det är ingen, det liksom ska inte vara någon motsats. Va? Men sen är det ju när alla bolag växer och blir stora bolag, då måste man liksom slåss lite grann mot byråkrati och seghet ja. Och så vidare och liksom verkligen vara på bollen där. Men det finns ingen motsats att stor ska vara långsam eller stor ska vara tråkig. Eller, utan det går att vara. När jag säger opportunistisk, jag tycker man kan vara opportunistisk när man har en väldigt stark grundstrategi som man är väldigt trygg i. Det är då man kan också vara lite opportun baserat på den strategin. Om du förstår vad jag menar. Så det är inte att vi gör vad som helst. Men en långsiktig ägare som, och strategi som ni är trygg i. Mm. Jag tror att det här också innebär att många bolag där ute finner ett stort värde i att ha med er i ägarled. Mm. Jag måste ändå fundera lite grann kring CTEK. Ja. Ni valde 31% där, kom in som största ägare pre-IPO innan. Mm. Trevligt också som aktieägare får komma in innan i och med att ibland är det svårt som småsparare att komma in i börsintroduktionerna. Mm. Kunde ni liksom trycka ner priset så pass? För många tyckte ändå att det var ett bra pris. Mm. Kunde ni säga att vi kan gå in som ägare om vi får det här priset? Har ni den pricing power för att man vill ha med er i ägarled? Så att ni fick en riktigt bra prislapp i CTEK. Ja, så det skulle jag liksom uttrycka så. Vi tyckte det var en korrekt prislapp. Absolut. Annars hade vi inte gjort affären och betalat. Och vi ser ju väldigt långsiktigt som du vet, men Latour, är det ett huvudord vi ska lyfta fram så är det långsiktighet. Och då pratar vi inte 10, 20 utan nästan evig horisont. Va? Och det är klart, CTEK är ett klassiskt bra Latour-bolag på det sättet att de har ju en stor del 12-volts laddardelen. Där de har ett fint varumärke som är globalt erkänt, där de tjänar bra med pengar och så vidare. Och sen finns det den här nya delen för att ladda elbilar. Som ju kommer bli en fantastisk efterfrågan på. Så det var liksom en kombination av något som fungerar väldigt bra, som är väldigt lönsam och en fantastisk option på framtiden. Det var ju det som lockade oss. Och vi besökte även bolaget och ledningen och vi känner stora delar av styrelsen väl. Och vi tycker det liksom andas väldigt mycket kvalitet och baserat på det så gjorde vi upp ett pris med Altor i det här fallet. Då. Men kan det ligga något i att om man är en attraktiv ägare att bolag vill ha tillgång till er kompetens och även att på något sätt den positiva stämpeln det ger i och med att Latour har ett så pass bra rykte att man, ja, men hur ska man förklara det? Ja, men att man gärna vill då få in er som ägare och att man då kanske kan tänka sig att ja, men gå till mötes prismässigt för att man då ser andra fördelar än bara pris med att få det som ägare. Och det skickar också ut ett signalvärde i marknaden naturligtvis när Latour är med. Så är det ju. Ja, vi är ju lite då. Andra får göra den bedömningen. Men jag säger ju inte emot er. Nej. Om jag säger så. På tal om det här med börslägen och så. I och med, nu är ni absolut långsiktiga som du säger. Mm. Men på något sätt så inbillar jag mig att det ligger i er natur att ändå försöka blicka framåt. Hur tror vi att det blir för att vara förberedda på vad för typer av transaktioner ska vi göra? Ska vi öka, köpa, sälja? Vad kommer hända, inte hända? Mm. Hur navigerar ni just nu vad gäller börsläge och konjunktur? Vad ser ni framöver? Mm. Alltså vi tänker ju på det naturligtvis på liksom kortsiktigt. Då måste man ju titta så man har betalat relativt rätt pris. Men det viktigaste för oss är att hitta bra bolag. Fina bolag som på riktigt lång sikt
har en fantastisk potential. Och då menar jag 20 års sikt plus. Och då, alltså då kommer man in lite fel nu. För lågt eller för högt och så vidare. Ja, det blir ändå bra på det sättet. Om vi tittar på de fantastiskt fina bolagen som vi äger idag. Och så säger vi att det här blev ju en lyckad affär. Det är ju faktiskt inte så att vi tittar på vad var det vi betalade för 20 år sedan som avgör om det var en lyckad affär eller inte. Utan det handlar om hur har vi lyckats utveckla det här bolaget tillsammans med ledningen. Hur har vi skapat värden den vägen? Och för oss är ju liksom 90% plus av värdeskapande kommer ju från hur vi utvecklar de här bolagen. Och då kan man ju också ställa följdfrågor. Jaha, men det spelar ingen roll vad ni betalar då. Jo, det gör det. Vi vill ju inte betala mer än nödvändigt naturligtvis. Men det, när man gör en utvärdering långt fram i tiden. Det är ju aldrig så att vi säger att det där blev ju inte, det, nej, vi betalar det för mycket. Liksom, utan det är... Så ni sitter sällan och snackar om konjunktur? Och... Nej, exakt. Så, utan vi försöker hitta riktigt bra bolag som vi tror att vi kan tillföra värde med och hjälpa till och utveckla tillsammans. Så vi är ju rätt tydliga. Vi är ju business to business. Vi gillar produktbolag. Det ska finnas en internationaliseringspotential som är väldigt stor. Och vi håller oss ganska liksom, hårt vid vår läst. Ja, och det här tycker jag, internationaliseringspotentialen. Men också det här, jag menar, vad som differentierar er gentemot andra investmentbolag. Jag tänker med den här strukturella tillväxten, megatrenderna. Ibland när någon frågar mig, Niklas, vad ska vi göra nu? Börsen har gått ner 5%. Jag menar, så här, du skulle antingen ha sålt för en vecka sedan. Ja. Eller så det är ingen som ändrar sin pasta bolognese på restauranger. Man tycker det är gott, jag älskar det. Då håller man sig till sitt favoritrecept. Man vet vad man får. Kolla mot horisonten. Kolla vad som växer strukturellt. Megatrender, sekulär tillväxt. Ja. Det tänker jag på när jag tänker på Latour. Då tänker du helt rätt. Jag tycker du har gjort en bra analys. Jag håller med dig om det. Jag kan nästan tro att du har läst på, Niklas. Ja, hisspitchen här, för de som tittar på det här, ni har ju jättemånga ägare, naturligtvis. Men hisspitchen ändå, vad differentierar er gentemot de andra investmentbolagen? Vad är röda tråden i Latour? Alltså jag tror, röda tråden är det vi har pratat om, liksom långsiktighet, vi blir vår läst, business to business, investering och sådär. Men jag tror en annan bit, vi är ju liksom snarare industrialister än finanspersoner. Utan jag är själv en industriell bakgrund, många av vår ledning har en industriell bakgrund. Vi tänker väldigt mycket fokus på hur kan vi bygga logik, industriell logik i våra bolag. Och sen har vi naturligtvis bra personer som kan räkna och så vidare och vi får till det den vägen. Men först och främst så är vi ju liksom tydliga industrialister och liksom väldigt långsiktiga. Vi har ju också ett väldigt decentraliserat sätt att jobba. Utan vi tror ju väldigt mycket på att man ska decentralisera ganska hårt. Va? Och då får man också de bästa ledarna, den bästa vdn, han eller hon. De bästa vdarna vill ju jobba där man har frihet så att säga. Och sen gäller det att även vara väldigt intresserad och stöttande, men inte gå över gränsen och bli operativ. Och det där låter ju rätt lätt att säga och liksom det ser väldigt enkelt ut i en modell. Liksom. Bra ledare, decentraliserat, så blir det kanon. Va? Ja, det är så det är. Men att operera den där modellen, det är väl ganska stolt över på Latour, hur vi opererar den modellen. Liksom. Hur man får till den modellen. För den kan man liksom inte läsa sig till. Liksom. Det är ju en vanlig uppesittarkväll. Ungefär 20-30 000 personer som tittar. Och det känns som det har kommit ungefär lika många frågor. Ja, men det är bra. Jättemycket tittarfrågor. Och en som... jag har öppen kväll. Ja, vad bra. Men då kör vi. Ja. En som återkommer, det är ju det här med substanspremien. Ja. Och jag vet att som vd så både kan man inte alltid riktigt och sen så är det inte kanske heller så kul att prata kurs och värdering. För det är ju börsens sak. Men samtidigt kan du förstå att många både som äger eller funderar på att köpa känner någon slags oro över det. Det ser ut att vara en ganska hög premie. Ja, nu är det ju precis som du sa. Va? Man vare sig kan eller ska kommentera sin kurs. Och då är det så, kommenterar jag för mycket substanspremien i det här fallet, då kommenterar jag också kursen indirekt. Så jag tycker man ska... Ja, man kan väl tänka så här, vi har ju en stor börsportfölj med 10
10 fina börsbolag där vi är huvudägare. Och den är ju lätt att räkna ut. Va? Det sätter ju kurs varje dag och så, genom antalet aktier vi äger, så att säga. Men sen har vi ju faktiskt en ganska stor helägd industrirörelse. Mitt råd till er som vill investera i Latour eller redan är investerade i Latour, försök att skaffa er egen uppfattning om vad ni tror om vår industrirörelse och den långsiktiga potentialen där. Det. För där händer ju en del också. Mm. Nu har jag tappat namnet, men det är ett som precis blir nu en egen. Ja, ett nytt affärsområde. Ja, vi har precis lanserat ett nytt affärsområde som heter Bemsiq. Det var tidigare, det låg inom ett annat affärsområde som heter Latour Industri, som man kan säga ett investmentbolag i investmentbolaget. Vars mål är att skapa bolag och skapa nya affärsområden för Latour. Då har vi precis satt Bemsiq på egna ben som eget affärsområde. Och Bemsiq är ett jätteintressant område. De håller på med sensorer till fastigheter. Passar ju perfekt, passar ju perfekt in till fastighetsautomation. Du kan mäta fukt, luftkvalitet, koldioxid i luften, styrning. Och alla de här sensorerna är också uppkopplade. Och så vidare. Så att, och de är ju i sin nisch nu. Så har vi ju både genom organisk tillväxt och vi har gjort väldigt många fina brev. Vi börjar bli en bra global liksom, ledare i den här nischen av sensorer till fastigheter. Så det är liksom superintressant. Är det så ni vill att det ska fungera? Att de växer till sig så pass mycket i Latour Industries så att ni kan plocka ut dem en efter en? Ja, man kan säga i Latour Industries så är man liksom ett barn i familjen. Man får mycket stöd och så vidare. Och sen när man har fått tillräckligt storlek och lönsamhet och det finns en bra ledning på plats, de tre får man kriterierna, då får man flytta hemifrån och då får man vara på egna ben. Du har ju egen bostad och man har till och med kontantinsatsen på plats. Exakt. Jag tänker att det här är ju verkligen superspännande. Det kopplar ju an till det här jag menar med strukturell tillväxt och megatrender. Och det känns som att de investerar ni in på, det finns ett tänk där liksom att det här är inte bara en bra prislapp. Nej. Och därför köper vi det och vi gör en högre värdering på börsen. Utan här är det någonstans, det här kommer växa över tid. Det finns sekulära tillväxtkrafter som lyfter det här. Och energieffektivitet och fastigheter. Ja, det är ju väldigt viktigt. Det har varit en trend för oss länge. Va? Liksom har vi lärt oss väldigt mycket där och hittat fina bolag där. Så att säga. Men ibland säger man att man har tailwind, man har vind i ryggen. Mm. Här skulle jag väl snarare säga att det finns potential för en orkanstyrka i ryggen för de bolagen som gör det här på ett bra sätt. För att vi har enormt mycket fastigheter globalt som är enormt energikrävande som kommer att måste energieffektiviseras. Och om de inte gör det, då kommer politiker komma med stora släggar. Det här känns ju helt rätt i tiden. Helt rätt. Jag kan inte sagt det bättre själv. Jag blir så glad. Jag blir så glad. Vi har fått mer tittarfrågor än från Pengabollen. Han undrar vilka segment som du ser som det mest intressanta investeringsområdet de närmsta 10 åren. Mm. Jag ser att det här blir 2 frågor igen. För sen vill han också att han gärna vill att du ska prata vidare om något av de senaste förvärven, investeringarna så som Aqua, Robur, Tech eller 720. Ja, okay. Det blir många frågor på en gång. Det var många. Vi försöker beta av dem då. Vad var den första då? Den första var om du ser vad du ser som intressantaste investeringsområden närmsta 10 åren. Nej, men jag tror det finns vi var inne på det lite grann. Vi använde Bemsiq som exempel, men jag tror om du tar den industriella revolutionen, alltså den ska ju liksom göras om nu. Fast du ska ta bort minus koldioxid då. Så de närmaste 10 åren blir det ju en reindustrialisering. Och med allt vad det innebär. Så att där kommer det ju finnas fantastiska möjligheter och också risker. Och jag tror man ska tänka på 2 sätt. Men vi vill ju inte äga bolag som inte tar miljöuppställningen eller ESG-frågan, mer populärt uttryckt, på allvar. För det kan ju bli en så kallad stranded asset. Va? Så det är väldigt, väldigt viktigt att man ligger rätt bara för att behålla det värde man har idag. Dessutom. Va? Men sen är det ju fantastisk potential att hitta de områdena inom reindustrialiseringen som jag kallar det. Så det är ett väldigt intressant område. Och sen har du ju digitaliseringen också. Så de 2 stora trenderna är sustainability, ESG då, eller miljöfrågan, kärt barn och många namn, och digitalisering. Då. Och då kan man ta, men hur jobbar du med Latour? Utvecklar ni appar då, eller mjukvara eller nya grejer? Digitalisering? Nej, men vilka typ av bolag hos oss skulle påverkas av digitalisering? Och då
En annan investering som vi är väldigt stolta över som man kan använda som exempel. Vi köpte för 2 år sedan ett danskt företag som gör automationslösningar för paket. För att hantera paket, det vill säga logistik. Det heter Kaljan. De har också ett eget affärsområde. Och det är digitalisering och en undertrend i digitalisering är ju ökad e-handel. Och då hade vi analys på det. E-handeln kommer antagligen öka. Och då gjorde vi ett ganska stort förvärv i Kaljan. Och sen visste vi ju inte då att några månader senare skulle komma pandemin och e-handeln skulle fullkomligt explodera. Men Kaljan växer ju med över 100% organiskt. Oh, och då är inte det är inte ett mjukvarubolag man bara skickar ut ny mjukvaror. De gör ju riktigt stora produkter i stål som ska tillverkas i fabriker. Och kommer. Så det är liksom också ett bra exempel på hur vi tänker. Så vi tittar på trenderna, men hur kan det bli klassiska B2B-bolag med en produkt och så vidare som gynnas av de här trenderna. Bemsiq-sensorer är ett bra exempel. Kaljans automationslösningar för att flytta runt paket smidigt. Ett annat bra exempel. Va? Jag måste ju fråga, med din bakgrund. Mm. Det som händer nu när vi har sett att lean production och så, det har varit jättebra tills det inte funkar längre. Mm. Och nu går väl snacket kanske att man flyttar hem en del av försörjningskedjorna för att inte vara lika sårbar. Mm. Kanske flyttar hem dem hit, det är högre lönekostnader. Det kan man ju parera med ökad automatisering, robotisering. Och ett buzzword som har sovit lite grann den senaste tiden, i min värld förmodligen inte kanske i din, Industri 4.0. Mm. Kommer vi se en renässans nu och rider ni på den trenden? Ja, det skulle jag säga. Det finns ju en stor trend där. Vi har ju ett av våra börsbolag där vi huvudägare, HMS, gör ju mycket kommunikationsprotokoll och kretskort och kommunikationsmoduler för att koppla upp en fabrik till exempel, att uppkopplade maskiner och sådär. Och det är väldigt intressant och det är bland annat huvudtrenden bakom HMS där vi är huvudägare. Men visst är det så, det är väl liksom 2 skäl att man vill kanske flytta hem produktion eller flytta produktion närmare sina kunder. Det är inte alltid nödvändigtvis hemma. Hemma med den här definitionen är ju där kunderna är. Va? Och det ena skälet är att man har ju upptäckt sårbarheten i leveranskedjorna i och med pandemin. Va? Så då måste man ha ett alternativ B. Man kanske inte lägger ut 100% där kostnaden är lägst. Man kanske gör någon 80-20-strategi på volymen. Och det andra skälet är ju som du säger att det blir ju bättre och bättre automatisering och robotisering i fabrikerna. Det finns cobots som man kan samverka med på ett enklare sätt och så vidare. Och det är ju också Industri 4.0 är ju ett annat namn. Va? Men de 2 trenderna gör nu att jag skulle gissa att man kommer se lite mer onshoring då som man säger. En annan trend som en del av era kollegor kastat sig in i är det här med spackar. Ja. Men det jag hörde det var inne. Ja, det är fler, jag har talat om. Ja, exakt. Ja, men det är fler och fler av era kollegor. Ja, börjar klia i fingrarna och själv kastas in i det här? Nej, det kan jag inte säga. Det är inte vår grej. Det är inte er grej. Nej, vi håller inte på med spackar. Det var tydligt. Det var inte ens så tolkningsfullt. Det var tydligt. Ja. Men kan det ha att göra med, nu, det här är bara en ren, men kan det ha lite att göra med att ni är mer industrialister än finansmän, för att det här med att göra finanslösningar kanske mer ligger finansmän. Jag tycker SPAC är lite upp- och nervända värden. Va? Ja. Först löser man finansieringen innan ens man vet hur man ska lösa finansieringen för. Nummer 1 är väl hitta en bra idé och ett bra företag. Och sen löser man finansiering. Mm. Så det är inget för oss. Nej. En annan tittarfråga vi har fått. Man ska inte köpa datoraktier om man hoppas på att vi ska köra någon spark. Okay. Ja, det var tydligt. Ja. Det är en bra push. En annan tittarfråga. Det är en del som är upplever lite besvikna och tycker att Securitas inte riktigt levererat sista åren. Mm. Mm. Vad känner du kring det? Nej, men det stämmer. De har inte levererat de sista åren och vi är väl också lite besvikna. Men vi är väldigt långsiktiga vi har varit väldigt långsiktiga i Securitas och vi kommer vara väldigt långsiktiga i Securitas. Det är ett av våra kärningar vi har och jag är helt övertygad om att över tiden så kommer Securitas också få till det och öka sin lösning. Gör ni någonting för att liksom få lite fart på det just nu eller känns det ändå som... Nej, men Securitas utmaning är ju också att liksom digitalisera mer av verksamheten. Men man ska komma ihåg att Securitas är ett oerhört stort globalt bolag med mer än 350 000 anställda. Så att det är en stor maskin och runt. Men att det lyckas, det är jag väldigt övertygad om. Att men det blir lite mer oljepråm än motorbåt när man ska vända när det är så stort. Så är det. Ja. Så är det. Ja, jag tänker också på den onoterade delen. Rätta mig om jag har fel, men ett 70-tal bolag. Det är ändå
det är ju icke försumbart. Mm. Och oftast när man pratar om premievärderingar, och det var ju medialt fokus på det här i somras, så någonstans så måste man ju bara landa i att det ni kan göra, det är ju att gneta på för att öka substansvärdestillväxten över tid, och sen får börsen värdera det precis hur man vill. Precis så är det. Exakt. Ja, men det säger ibland, nu måste köpa en trisslott. Hur ska man tänka kring det där? Jag menar, man kanske ibland glömmer bort som småsparare, men just det, det är ju en ganska stor onoterad del också. Mm. Och så är man där och justerar liksom lite grann på temperaturen i kontoret, Svegon. Tenderar man att glömma det? Ja, ibland kanske man glömmer det. Jag tror det, liksom, det är viktigt att komma ihåg med... Liksom, de allra flesta, gemene man skulle ju säga, som är intresserad av aktier och... Men liksom, Latour är ett investmentbolag. Liksom. Men vi är lika mycket ett industribolag, och vi är stolta att kalla oss själva ett blandat bolag faktiskt. Så vi är både ett industribolag som har en stor helägd rörelse och ett investmentbolag. Så man ska titta lite på Latour ur de två perspektiven. Liksom. Är det svårt att hålla koll på så många bolag samtidigt? Som 70 stycken? Nej, det är en organisationsfråga. Hur man organiserar och sätter ihop det. Och ser till att ha riktigt bra medarbetare och bra folk som hjälper mig att hålla koll. Så du behöver inte sitta på 70 olika bolagsmöten samtidigt samma dag? Nej, det är fullt. Reservera en kväll och gå på uppesittarkvällen. Ja, exakt. Prata med er istället. Vad trevligt. Exakt. Ja, men jag tänker så här, det som ni också har gör väldigt bra, det är ju liksom örat mot rälsen för att känna så här, vad är det som växer där ute? Och just att tänka mer långsiktigt snarare än nästa kvartal. Ja. Hur gör man för att ha örat mot rälsen på det sättet? Ja, men det är lite där, jag tror kanske en av hemligheterna är, som jag sa innan, vi är ju väldigt intresserade. Vi kör inte våra bolag, för det har vi bra ledningar som gör. Men vi är väldigt engagerade. Och är väldigt involverade i bolagen. Och så har vi alla de här 70-tal då, helägda som du nämnde. Och är man väldigt intresserad och nyfiken och delaktig i de här bolagen, ja, då har man ju örat mot rälsen. Då hör man ju massor med saker. Vad som händer och vad som trenden är och vad som pågår och så vidare. Och väldigt mycket information vi plockar på ett ställe kan vi använda någon annanstans. Och sen är vi ju involverade i de 10 börsbolagen. Och det är ju, där kan man ju ta med sig erfarenheter därifrån och använda de andra och på andra hållet också. Så man, det är också vi är en fantastisk företagsgrupp för att dela på kunskap och lärande och erfarenheter och benchmark. Och dessutom har vi lärt oss ikväll också när vi hade Torsten Jansson på New Wave att ni är en tuff konkurrent. Vad ger alltså, en tuff match, han var med innan och han sa en tuff konkurrent, en tuff match. Ja. Så att vi liksom, cirkeln är sluten idag med både Torsten och med. Ja, ni fick idag faktiskt lite beröm av honom. Ja, det är så. Ja, det är stort. Det är stort. Ja. Det kommer jag leva på resten av veckan. Någonting som vi brukar tjata om. Jag menar i Fristad så snickers om en New Wave. Ja, någonting som jag och Niklas brukar tjata om på de flesta, det är det här med pilotskolan. Mm. Att äga aktier i det bolaget man driver. Mm. Hur jobbar ni med det? Och när man då har till exempel 70-tal dotterbolag, hur jobbar man för att få med dem på resan och engagera dem med att vara med i Latour? Ja, precis. Vi har ju, vilket ju helt publikt, vi har ju ett liksom optionsprogram som man kan välja då att ta del av och investera i, som vi har för en hel del av våra medarbetare och chefer. Och vår modell är ju lite att vi gör lite men ofta. Så att vi liksom lanserar inte ett stort program som gäller 5 år och så blir det lite digitalt och lyckades eller inte. Utan vi gör lite grann men varje år. Och då det är liksom vår modell. Är du ute efter snabba pengar och lyckan, liksom, ja, då kanske du inte ska jobba hos oss. Men vill du jobba lång tid hos oss och du gör ett riktigt bra jobb och du tar lite egen risk och är med och investerar, ja, då blir det bra. Ja, men det där är bra. Det är lite så vi tänker. Nu går han igång. Ja, nej, men för egen risk, det kan ju vara pengar, men pengar är inte, liksom, pengar är inte allt. Mm. Jag tänker mig också, företagskultur tycker jag är oerhört viktigt. Ja. Förutom pengar, det är intressant tills man kommer till någon nivå där marginalnyttan är avtagande. Mm. Då vill man vara med i exempelvis här då, i Latour-familjen. Ja. Hur gör ni för att behålla duktiga människor? Och finns det en möjlighet att internrekrytera så att man känner att, ja, men vet du vad? Jag kan faktiskt vara med i en karriär i Latour. Och det blir en ganska spännande resa på olika ställen. Det där är en jättebra relevant fråga. För så är, vi har en väldigt stark företagskultur. Och den är inte bara på Latour centralt eller liksom i kärnan. Utan den är verkligen ute i våra bolag. Och där gör vi mer och mer jobb. Och där ser vi att vi är väldigt attraktiva som potentiella arbetsgivare till liksom yngre, duktiga
människor. För de kan ju jobba en hel karriär inom vår grupp. Va? Och där har vi blivit lite bättre på att också flytta runt folk. Jag själv är ju ett exempel. Jag var ju vd för Fagerhult i nästan 10 år innan jag blev vd på Latorio, som är ett av börsbolagen. Olle Jördahl, som är vd sedan ett drygt 1,5 år nu på Alimak, han var ju tidigare vd för Hultafors då, i den helägda bolaget. Så att det är två exempel, men det finns flera. Så att det är absolut som du säger, och det är många som lockas av det, att man kan utvecklas och göra och vara del av den här företagskulturen under väldigt lång tid, men ändå göra olika saker i olika branscher. Men det är samma kultur och sätt att se på saker. Intressant. Mm. En till tittarfråga från PB. Får vi ha kvar Jan Svensson ett tag till i alla styrelser, eller börjar han kliva ner lite även där? Nej, men Jan är aktiv i ett par styrelser för vår räkning. Då. Mm. Han är ordförande i Fagerhult, och i Tomra och numera i Securitas. Då. Så han har tre tydliga uppdrag på vårt mandat. Det var ganska stora uppdrag. Ja. Tomra vill vara med här. Och vi är väldigt... Ja, förlåt, Tomra också. Ja. Och vi är väldigt glada att vi kan använda Jan i några år till. Han är en fantastisk tillgång. Så. Du nämnde Tomra, det var mer att vi vill ha Tomra i uppesittarkväll. Men du får lägga in ett gott ord hos Tomra att vi vill ha med dem här. Aha, du har försökt få... Okay. Nej, vi har inte försökt, men vi vill jättegärna ha dem, för man rider på en bra trend. Det kan vi också säga, det är lite kuriosa. Det är också bra exempel på vi har investerat i ESG-trenden med Tomra. För största ägare? Det är största ägare. Just det här i dagsläget, det är någonstans 90% av PET-flaskorna ska pantas till 2030. Idag är det 5% av PET-flaskorna som är liksom återanvänt material. Den här siffran ska vara 25% till 2025. Ja. Det här är en spännande trend i och med att ni har i bolaget i portföljen. Vi vill jättegärna ha de här. Det är återigen vittna lite grann om den här röda tråden som vi har pratat om. Jättebra. Jag ska ta med mig det. Ja, det underbart. Johan Hjertensson, tack så hjärtligt för att du kom till uppesittarkväll. Stort tack för att jag fick komma. Tack så mycket. Tack. Okay. Nu är din utsvarkvart, Niklas. Ja, men det är underbart. Som jag har sett fram emot detta. Ja, det förstår jag. Mina damer och herrar, stunden några av oss väntat på. Utsvävarkvarten med Niklas. Jajamensan. Oh yeah. Det är... Jag värmer upp här. Alltså. Det är väldigt bra att utsöva kvarten kommer så här i programmets slutskede. För att jag ska vara väldigt ärlig och säga att göra 2 timmar liveprogram utan pauser... Extremt enkelt. Gör att man kan bli lite mör. Men då kommer alltid utsöva kvarten som en räddande ängel fylld av energi, fylld av Niklas och fylld av grafer. Och den här härliga vignetten också. Vi kastar oss väl rätt in i det på vårt lilla meteorolog... Vi försöker ju vara meteorologer. Ja, något sånt. Det är båda gott inför nästa år. Varför då, Niklas? Jo, och det kan man säga. På tal om meteorolog så vill jag ju även också bara säga att om vi ska ha den finansiella väderleksrapporten nu så kan vi säga att ja, men det brukar vara ganska bra större delen av året. Det är 7 av 10 år kanske bjuder på uppgång någonstans. Det är bra med sol. Vi har börshösten som vi precis har gått igenom, september, oktober. Det brukar vara lite slaskigt. Ni vet när det löper på rälsen, då slutar tågarna gå i Stockholm. Det är lite jobbigt, skräcktober. Vi är förbi, vi är november. Det brukar vara en stark månad någonstans kanske till april någonstans in på nästa år. Man är ofta väldigt optimistisk i början på året. Det här ser vi också, skräcktober över. November har varit fantastiskt delikat. Det är den finansiella väderleksrapporten. Här har vi en graf som visar på när det har varit bra börsår i USA. Det är S&P 500. När den är upp över 20%. Hur har det gått året efter? Och det här behöver... kan säga jättemycket och det behöver inte säga någonting. Men är det någonting vi älskar så är det ju historiska mönster och säsongsmönster och allt vad det kan tänkas vara. Jag menar, börsen, det är ju ett waiting game. Man ska sitta i årtionden och till slut så blir det fantastiska siffror som vi pratar om här. Det är liksom över 800,000% för den som har varit långsiktig sedan 85. Då var varken du eller jag född, förvisso. Men det är, man måste liksom ha kul längs vägen, säsongsmönster etc. Det är ett sätt att ha kul. Och här ser vi då när amerikanska börsen är upp över 20% ett enskilt år. Året efter brukar bli ganska bra. Sen kan man ju tycka att ja, okej, men nästan hela 2021 har ju varit bra och det har varit rätt bra 2020 efter
efter pandemibotten och det är enorma finans- och penningpolitiska stimulanser och det är tapering nu och det är kanske stigande räntor och vi har en inflationsspik och vi har alla de här problemen med flaskhalsproblematik och försörjningskedjor och energikris och allting. Vi borde skapa en akronym av det så vi bara kan dra av snabbt och säga akronymens namn så förstår alla vad vi menar. Men här är ändå ganska intressant historiskt att det brukar framgång föder framgång. Och så är det rimligt? Jag vet inte. Albin, det har varit en bra Q3 både i Sverige och i Amerika. Och vi har ju sett motvind. Jag menar, det är inget problem med efterfrågan. Och någonstans, och det ska vi också komma ihåg, amerikanska konsumenter, 2/3 av amerikansk ekonomi, största ekonomi i världen. När den här typen av problematik minskar lite grann, ja, men då kommer ju försörjningskedjan bli mycket bättre. Det kommer finnas produkter att konsumera etc. etc. Och det kommer också kanske ge liksom en liten skjuts på marginalsidan för bolagen. Det är inflationen som är liksom lite grann joken. Det kanske blir bra. Det är egentligen det enda jag vill säga med den här grafen. Det jag tycker man ändå kan ta med sig det är att man vill nog instinktivt tänka att efter solsken kommer regn, att efter ett bra år måste det komma dåligt för att plus måste ge minus. Något så här, det sitter på något sätt instinktivt i hjärnan och då kan man ju med den här åtminstone säga att nej, det behöver definitivt inte vara så. Tvärtom brukar det ofta efter sol komma mer sol och sen kanske mer sol och sen kanske regn. Exakt. Ja, och någonstans tillräckligt högt, då vet ni. Jag behöver inte som meteorolog, finansiell sådan eller finansiell astrolog. Det är en annan historia. Jag kan i och för sig säga det. Jag var i Hongkong och så gick jag in på butik och de hade fått den absolut senaste Apple iPhone. Den fanns inte i Sverige. Jag gick in där. Jag skulle gå in i webbläsaren och gå in på en hemsida. Ni kanske förstår vilken jag menar. Och där var det någon som hade googlat på finansiell astrologi i Hongkong. Det var väldigt intressant. Nåväl. Sånt här är alltid kul. Ja, vi tittar på nästa. Ja. Oj, det här tycker jag är roligt. Är rallyt över för husdjursaktier? Den vita är ett husdjursaktieindex. Mm. Och den gula det är Simple Moving Average. Alltså ett glidande medelvärde för hur bolagen går. Och enligt gängse teknisk analys så brukar man ju säga att när någonting faller under MA200 så är det väldigt svagt och kanske ett säljläge. Du får stoppa mig om jag har fel, men det är som man brukar säga. Ja, alltså, och trenden med humanization av pets, det här är jätteintressant. Jag gjorde ett helt avsnitt om det här för ett antal år sedan. Något år efter det så kom pandemin och väldigt många skaffade husdjur under pandemin. Det här har varit en swoosh. Vi ska komma ihåg att husdjur lever under ganska lång tid. Det här liksom den installerade basen, om man pratar om tech gadgets eller här, den installerade basen av husdjur har ökat och någonstans så skapar det en helt ny marknad. Sen vill man ju också påminna då om att de här djuren lever länge. Det är inte någonting man bara skaffar under pandemin och sen skjuter ut med badvattnet. Marknaden är mycket större. Vi har sett många aktier kopplat till husdjurstrenden eller humanization of pets går upp jättemycket och det kan vara miscellaneous och det kan vara allt ifrån liksom kläder till lyx takeaway mat eller hundglass eller allt vad det kan tänkas vara. Vissa grejer kan ju vara naturligtvis överdrivna till foder etc. Det kanske säger ja men den tekniska höjden är inte jättehög, men en e-handlare som har en bra upplevelse och där det bara kommer på rutin och fungerar och ett schysst pris kan ändå få en lojal kundbas. Mm. Till att vi också har veterinärer. Men i Sverige, vi är ju bäst i världen på det här som jag har förstått. Jag tycker att vi nästan borde något avsnitt ta och djupdyka lite i humanization of pets. Kanske bjuda in något bolag som är verksamma inom det, Swedencare eller liknande, någon analytiker och prata lite. Ja. Men det ser kursmässigt ut som att det behövs lite paus. Ja. Nej, och Swedencare är ju intressant också. Jag menar, sist jag kollade på det här, och det var väl innan pandemin kan jag väl i och för sig tänka mig. Med namnet Swedencare vittnar ju om att det är Sweden på något sätt. Men då var det 4% av topline kom från Sverige. Nåväl, naturligtvis, Swedencare här. Det hade varit rätt kul. Done deal. Ja. Det vi ser här. Men först Tomra. Det vi ser här, det är ju någonstans det här factset pet care index net total return. Och den börjar på 100. Är den över 100 så har den outperformat S&P 500, amerikanska S&P 500. Så du har ju sett den pandemiswooshen, den uppgången, över den här nivån har ju varit bättre än en breda amerikanska börsen. Nu ser vi att det har varit lite mjukare den senaste tiden. Det är ju skönt när det blir så också. Jag menar, då är det så att man tycker att trenden är spännande långsiktigt så kanske man får ett andra ingångsläge. Men som du säger, ja, under MA200 så brukar man säga att det är lite svagare sentiment. Men har det då har trenden på en bevakningslista? Vi har den installerade basen av husdjur. De har ju inte försvunnit.
Har man tittat på de här aktierna och tyckt att de har dragit iväg, så kanske det kan, tack vare att det är lite svagare nu, dyka upp läge. Ja, och värderingarna har dragit iväg, det ska vi ju komma ihåg. Sen har vi nästa graf. Ja. Och den har säkert någonting med husdjur. Ja, det har den. Pandemihundar är inte enda köptrenden. För att man har köpt vadå? Ja, och det, jag sätter inte rubrikerna här. Nej. Och det tycker jag är lite roligt. Ja. Det är för att det är liksom de duktiga kollegorna som man inte ser här i produktionen. Semlan och Emma som sätter de här rubrikerna. Jag tycker det skapar en liksom lite rolig dimension på något sätt. Och här det vi ser, det är ju att en PAUS är en amerikansk ETF. De har de här roliga... Kul förkortning. Ja, men det är ju det. PAUS är ju för husdjur. Hack är för hacker-ETFen. Gamer är för gamer-ETFen, etc. etc. Och här ser vi att det har ju varit rejäla flöden in också under den här perioden, rejäla flöden in i den här ETFen då, så att säga. På slutet så menar väl de liksom på att, ja, men det kanske är lite mera kyls av lite. Ja. Ja. Men det har ju inte börjat falla. Nej, det får man väl inte säga. Det är därför jag står och flacka ur lite. Ja. Titta på nästa. Synkat. Ja, vi är kvar i husdjur. Men jag fastnar i det. Jag tycker ju att det är lite roligt att besöka en sån här trend återigen med någon tids mellanrum. Och här det vi ser då, det här är från Morgan Stanley Research med Bureau of Economic Analysis i USA, där man tittar på, men hur stor är den totaladresserbara marknaden för husdjur då? Vi ser här någonstans i 2021, vi ser inflection point mellan 2019 och 2020, att vi får ett knäck i kurvan, och sen har man ett bear bull och base scenario för vart man tror att marknaden då kommer befinna sig ända fram till 2029. Och det vi ser, det är ju att det är fler människor som skaffar husdjur. Vi kommer från en period där husdjuren hade en hundkoja ute i gården. Hundarna kanske inte hade ett namn. Till att nu är det en familjemedlem. Man sitter i soffan, man kanske ligger i sängen. Man kanske får gå och fråga, hej, kan jag få lägga mig i sängen? För där ligger hunden exempelvis. Och det blir en familjemedlem. Många väljer kanske bort ett tredje eller fjärde barn. Och sen så skaffar man ett husdjur istället. Och många ser det som en familjemedlem. Sydkorea är ett sånt exempel där man har gått från att äta djuren till att säga, men nu är jag kattens butler. Och det här har gått väldigt snabbt, och vi ser den här trenden. Man lägger allt mer pengar på sina husdjur också. Min vd som tidigare har varit på, det behöver ju, de är ju den största aktören, man kan säga att det finns också andra aktörer, men Agri är ju en sån. Det menar att om djurförsäkringens premie stiger, ja, men då blir man inte så irriterad. Men om barnförsäkringen stiger, då hör man av sig och är arg. Man lägger jättemycket pengar på sina små ludna vänner. Och det här är intressant. Och det här ser vi. Man kommer förmodligen lägga mer pengar. Och det är intressant. Vem kommer i störst utsträckning kapitalisera på den här trenden som uppenbarligen, oavsett bull, bear eller base scenario, faktiskt visar på att den växer? På tal om luden vän. Jag var faktiskt rädd för... Jag hade en hundfobi i många år som jag tränade bort. Mycket tack vare en chihuahua som heter Blanek och en tollare som heter Max och en boxer som heter Dino. Ja. Så vi har tre stycken ludna hjältar som har varit terapihundar för mig. Men pratar man om husdjur i Sverige och liksom att Sverige sticker ut i ett internationellt perspektiv, att det är världsklass på oss i termer av hur duktiga vi är på att försäkra våra ludna vänner, så är det ju ofta, ja, men det är katt och det är hund och det är, jag tror att det är minigriset man lyfter upp ibland, men även häst. Du har ju häst, Albin. Ja, de är dyra att försäkra, kan jag säga. Och du försäkrar dem? Mm, ja. För i Sverige någonstans... Det är dyrt. Det är dyrt. Mm. Senast jag kollade så var det runt kanske 40% någonting. I USA var den siffran 1%, men den växte 17% i årstakt. Och då fördubblar du marknaden på, sig 4,5 år. Men det här 1% kontra 40%. Vi har även aktörer som säljer mjukvara till veterinärskliniker, typ ett IDEX Resources. Som är så här, vi ser till att leverera ett jättebra system. Ni gör det ni är bäst på. Återigen, det finns olika delar av värdekedjan när det kommer till humanization av pets. Men det här är intressant, för många, jag ska bara säga, många internationella bolag inom den här trenden lyfter upp Sverige i sin investerarpresentation och visar oss som ett föregångsexempel. Och det är tack vare Albin att han försäkrar sin häst med mera. Något som är lite kul här, det är att här ser vi ju just vad man har för typer av husdjur, vad man äger för husdjur internationellt.
Rubriken är 3% av svenskarna har en fågel som husdjur. Så här ser man ju lite mellan olika länder vad man har mer och mindre av och vad som finns för kulturskillnader. Är det bara en mysig bild att vila ögonen lite på, eller var det något speciellt du ville plocka fram? Nej, men jag tänkte att vi skulle gå igenom alla siffror i alla länder för alla djur. Nej, det här är en liten mysig vila ögonen på bild bara för att få liksom en känsla på något sätt. Men det är klart, det är en del som man frågar. Det här kommer du nog bli lite rädd, Albin. Ja, ja. För här tänker jag faktiskt att vi ska ha lite högläsning och okay. gå igenom samtliga de här. Ja. Och det är för att det här kommer från Sweden Cares årsredovisning. Och jag tycker så här, det är ändå lite kul, Albin. Du får inte titta. Nej, okay. Nej. Om jag säger 81% av hundägare i UK ger sina husdjur födelsedagspresenter eller julklappar. Rimligt eller inte? Det är orimligt, men jag hann läsa att den stämde. Ja, men det är mysigt. Ja. 44% vill hellre gosa med sitt husdjur än med sin partner. Rimligt eller orimligt? Nej, det kan inte stämma. Ja, och det, ni ser att de har benämnt det här kul kuriosa. Ja. Då smälter Niklas, det vet ni. 29% tycker att deras husdjur är bättre på att gosa än deras livspartner. Ja, det kan nog. 79% av husdjursägare säger att deras husdjur har hjälpt dem reducera stress. Ja, men det köper jag. Och 73% anser att deras liv har fått en ny mening. Ja, men jag läste någonstans att ja, det fanns faktiskt forskning på att husdjur kunde både reducera stress och faktiskt också depression. Så att jag tycker att det där låter fullt rimligt. Mm. Jag vill också bara säga något. Det här är en liten utsvämning i utsvämningsfarten. Jag ber väldigt mycket om ursäkt för det. Nvidia har vi pratat om tidigare. De har ju också med sina GPUs eller grafikprocessorer, grafikkort tagit fram ett program där de ska hjälpa till att dechiffrera valars språk. För att man har sett en koppling mellan valars läte och hur de agerar och beter sig. Och tänk helt plötsligt som de har en jättestor och cortex, och det där är mycket brain action, så att säga. Det är mycket av det här smarta liksom, på något sätt. Och här tror de att så här, vi skulle nog kunna vara med och faktiskt dechiffrera djurens språk. Djuren är nog betydligt mycket smartare än vad vi tror att de är. Det var en utsvärdning. Sen Albin, mer än hälften av husdjursägare uppger att de hellre spenderar tid med sitt husdjur än med sin partner. Ja, okej. Okay. Jo, men man hinner säkert tjata på sin partner. Att äga en hund minskar risken för dödsfall på grund av hjärtinfarkt med 36%. Ja, det stämmer säkert. Fast jag får hjärtinfarkt när jag skäller högt, för då blir jag rädd. Och när utsvävar kvarten drar ut på tiden. Studier på studenter har visat att klappa en hund eller katt i 10 minuter per dag hjälper till att minska kortisolnivåerna i kroppen. Det är bra, för de här ser till att man inte bränner fett. Det är förbannat irriterande. Ja, ja. Och därmed stressen. Så att gå ner i vikt genom att klappa katt. Och gå ut och gå med djuren. Seniora husdjursägare gör 30% färre sjukhusbesök än jämnåriga utan husdjur. Vad är hönan, vad är fjädern? Såklart, men korrelation, kausalitet och allt vad man brukar säga. Men ändå kuriosa. Ja, det här var faktiskt lite roligt, måste jag säga. Ja. Jag gillar kuriosa. Och då tar vi nästa, för vi är inte klar. Men vi ska gå jättesnabbt. Ja. Vi kan stanna jättekort här. Vi ser den amerikanska realräntan genom århundradena. Och här ser vi ju att den är längst till höger där då, i den här röda ringen. Jättelåg. Alltså man tittar på inflationen och räntenivåer, så att säga. Och realräntan, där inser man att inflationen spikar och räntorna är på modesta nivåer. Det är ju det här också som skapar en mumma, en fin mylla och mumma bland fastighetsbolag, som när inflationen stiger kan indexera upp sina hyresavtal, men finansieringskostnaderna är mumma. Intressant graf. Vi går vidare. Vi ska inte fastna vid den här delikata grafen. Nej, och vi ser faktiskt att fastighetsindex all time high. Över 50% inklusive återinvesterad utdelning. I år, i fjol, så var fastighetsbranschen ishotellet i Jukkasjärvi. Idag är det en finsk sauna. Och sen har vi supply chain, ett allvarligt ord. Det är också, men ett vanligare ord. Det är på högsta nivån på 10 år. Alltså hur många av bolagen i den delikata 3D-rapportsäsongen. Kan du beskriva ordet supply chain bara kort? Ja, med försörjningskedjor. Ja. Supply chain. Det vill säga att varorna kommer från fabriken till affären hem till kunden. USA, 2/3 konsumtion. Man vill köpa sina Nike-skor. De tillverkas i Vietnam. Och det kanske är någon underdel som tillverkas i en annat land. Och sen till butiken i USA. Och det blir strul. Någon fabrik är stängd på grund av corona. Det är någon båt som inte går för den sitter i en kanal någonstans. Och så vidare och så vidare. Ja, exakt. Evergreen har blåst fast. Då kan man säga att vi har ett supply chain issue. Och det är många som har sagt det den här tiden. Både inflation och supply chain. Det är på högsta nivån på 10 år. Men vad skönt om vi om uppesittarkväll om ett halvår kanske kan säga att det var övergående. Äntligen. Men man pratar om det nu. Konstigt det är som att slå i knät. Det är buzzword. Det är som att slå i knät. Det går över. Det går över.
Har vi någon kvar eller var det sista? Inte. Här ser man Franklin Templeton som visar historiskt att vi har fått en bra skjuts på value i tider av stigande ränteklimat. Modest stigande. Vad är då modest stigande? Vi har kämpat hur länge som helst att få inflation. Och när vi väl får så är vi livrädda. Även om det nu är, det är evenemangsbiljetter och det är biografer och det är inträde till disco etc. som stiger. Då undrar man ju, var det någon som gick på disco för ett år sedan? Det var andra vågen. Kommer det att fortsätta stiga? Ja, och i USA är det synd om jänkarna för baconpriset steg 20%. Vi hoppas ju att det är övergående i alla fall. Och det är mycket till återstart och mycket energikris och allt vad det kan tänkas vara. Man vill ju liksom ha lite inflation. Inte mycket, men lite grann. Ja, så är det ju faktiskt. Men det här visar ju någonstans att har vi haft en modest... Och det är när de pratar om modest, så 2-4%. Ja, och här är det ju... precis. Och här är det ju... räntor. Men räntor hänger ihop med inflation. För att är det hög inflation, då höjer man räntan för att kyla av. Så brukar det vara. Jag tror att det var sista. Ja, det var sista. Ja. Ja, dags att avrunda med en sista Twittersoffa då. Det ser jag fram emot. Ja, Sandra, medan vi har varit borta och pladdrat hjärnet av oss så kanske det har kommit frågor. Eller ja, på tal om att pladdra hjärnet så skriver Stina att hon gärna vill se Niklas i en rap battle. Med vem? Mot vem? Det hade varit kul. Ja, mot min kollega Ara, DJ Ara kanske. Ja. Han har gjort en bra låt om inflation. Ja. Jag tyckte också att det var väldigt roligt när du sa det här att 82% av alla husdjur. Jag har haft en liten lånevove och jag kan verkligen tänka mig att det stämmer. För han får alltså presenter även när någon annan fyller år så att han inte ska bli ledsen. Men där har du berättat också så här lite betingelser för att han har vant sig vid det här. Och när jultomten kommer, sitter och berättar? Ja, han sitter snällt och liksom väntar på att få höra sitt namn. När och är det liksom inte hans namn, då sitter han snällt vidare. Men när hans namn kommer, då förstår han att det är nu han ska få någonting av tomten. Och han har ju lite svårt skilja på födelsedagar och julafton. Så även om inte tomten är där så får folk paket så förväntar han sig ett också. Nu smälter man lite grann. Det låter som en bortskämd där. Kanske lite. Niklas... Ove Sundberg i hundvärlden. Det var någon i YouTube-chatten som undrade om du har skaffat katt eller varför du har fått sånt husdjursfokus. Men två småbarn räknas väl. Ja, de är Duracell-kaniner. Får tala om dem. Ja, exakt. Nej, men jag hade ett sånt här tema i podden för ett antal år sedan och vi är liksom kärt återbesök någonstans och jag bara fastnade i det här och vet, sen när jag fastnade i någonting, man börjar läsa på någonting på kvällskvisten och sen läser man vidare på nästa och nästa och till slut så är man nere i träsket och då tänkte jag, nej, alltså det här var ju ändå lite trevligt, jag måste bjuda mina vänner upp i kväll på det här. Frågor? Ja, bilder? Vi ska få upp de mest lästa storiesarna. Jag vill bara ta en fråga, för vi fick en så bra fråga från Oscar. Just när man pratar mycket det här med fraktbrist eller fraktkris och liksom höga elpriser, inflation och sådär. Man pratar ju alltid om att börsen är framåtblickande. Men vad är framåtblickande? Är det ett kvartal? Är det 5 år? Det beror på. Jag misstänkte att ja, men det var väl ett kort och bra svar. Nej, men det beror på. Jag menar, är det så att man faktiskt på riktigt tror att det här är av övergående natur? Och någonstans har vi aldrig stängt ner världen på global basis. Vi har aldrig någonsin testat på en uppstart igen. Det är Bambi på Halis. Vi har en energikris som också är kopplat till att man använder alla möjliga typer av att det är alldeles som kräver energi, ström etc. Och sen så är det fabrikerna naturligtvis som kommer igång igen. Allt kommer igång samtidigt. Sen har vi också oljepriser. Alla ska ut och köra samtidigt. Det är oljan som transporterar, fraktar saker och ting. Och sen så är det kolet eller naturgasen som ser till att du kan tända lampan där hemma. Skapar elektricitet. Och samma sak när du ska skicka saker från hamnarna. Du har haft hamnar som har varit stängda. Då är det liksom svårt. Det är enorm efterfrågan. Det är mycket som ska skeppas. Det finns inte tillräckligt med kapacitet. Priserna rusar i höjden. Det är många företag som abonnerar helt egna fartyg och betalar hundratusentals dollar per dag för detta. Allt det här är ju övergående. Men om man tänker just börsen och då? Och tror man det att det är övergående, ja, då vågar börsen se bortom krönet. Ja. Men om man tänker då liksom just börsen, är den orolig eller glad för 2022? Eller är den orolig och glad för första kvartalet 2022? Jag tycker börsen brukar blicka mellan 1-3 år framåt. Det är min bild. Mm. Och den brukar ju försöka fånga derivatan. Alltså förändringen i saker. Det innebär att om världsekonomin mår jättebra, men håller på att gå från att vara jättebra till bara ganska bra, så
så kan börsen gå ner. Inte för att världsekonomin är dålig, men för att riktningen är neråt. Mm. Likväl kan det vara så att världsekonomin mår jättedåligt, men går från att må jättedåligt till att må bara lite dåligt. Och då kan börsen gå upp, för den måste anpassa sig efter förändringen. Sen brukar jag försöka ta fasta på förändringar, riktningar, det man brukar kalla på matematikspråk för derivata. Jag är glad att jag kan det ordet, för jag är ganska dålig på matte. men det, och så brukar jag titta, upplever jag mellan 1 och 3 år framåt ungefär. Ja, och där vill jag ändå bara säga att jag menar, techfrossan som vi hade 2018 när det var en rotation från tech till hälsovård som sen var en regelrätt techfrossa som vände på julafton, så där fick vi en rejäl julklapp, amerikanska börsen öppet på julafton. Där någonstans så där var amerikanska 10-åringen uppe och touchade på 3,30, någonstans ligger vi nu på 1,60 och är livrädda. Och det är ju inte den liksom absoluta nivån. Ja, men någonstans är den absoluta nivån. Den kan ju knäcka Tina. There is no alternative. Men här är det ju inte nivån på kanske 1,60 nu då, säg, ungefär. Utan det är ju hastigheten och förändringstakten som skrämmer i mångt och mycket, precis det Albin är in på. Mm. Jag tänkte att vi kan också nämna att vill man ha en gratis lunch så brukar vi köra i programmet att man kan plocka upp en gratis prenumeration 2 månader av Omni Ekonomi. Det kostar ju annars pengar, men går man in på uppesittarkvall.omni.se då blir det 2 månader gratis Omni Ekonomi. Ni behöver inte registrera ett kreditkort och ni behöver inte betala något, utan det är alltså 2 månader gratis. Gratis på riktigt och avslutas när de 2 månaderna är över. Inga konstigheter alls. Nej, och jag ska faktiskt säga en sak där. Det är lite grann som man har marinerat i mig. Det tar några avsnitt, märker ni, men liksom en fördel där. Det är också när ni skriver om internationella artiklar från Barron's eller Financial Times, så sätter man när man får läsa dem på svenska. Det är faktiskt en USP. Mm. Det brukar väl du vara lite involverad i? Mm. Jag har alltid lite extra kärlek för utrikes. Så det är absolut. Och vi kan titta lite faktiskt på vad våra läsare har haft lite extra kärlek för den senaste tiden och vad de har läst allra mest för stories i Omni Ekonomi. Det här regeringens budget är ju inte så förvånande. Det är ju fortfarande det som är paradoxalt med regeringens budget är ju att den budgeten som antogs var inte regeringens. Det är regeringens inte regeringens, budget, nej. Men det var det då, när vi tog ut den här datan, så var det fortfarande regeringens budget. Och sen tvåan där, väl kanske inte heller någon skräll att Oncopeptides skulle vara högt upp på intresselistan. Det var ju efter deras där när de fick en studio och FDA var lite kritiska till den och de drog tillbaka från hela den amerikanska marknaden och ska nu göra om sig till ett svenskt forskningsbolag. Det var ju en rejäl krasch som vållade mycket uppmärksamhet och läsning då, förstås. Och sen är det många som är nyfikna på hur etablerade aktörer investerar. För jag ser att både Cevians investeringar och Arks investeringar, det är sånt som folk vill ha koll på. Jag tror att det är ganska vanligt att folk söker lite inspiration i vad gör de stora drakarna, vad investerar de i? Och sen så tar man och kikar på om det kan vara något för en själv. Och så Riksbanken versus inflationen. Och det är väl inte så konstigt, man pratar ju mycket om inflationen nu. Mm. Du och jag, vi satt ju en halvtimme i mina program. Ja, vi hade världens snack. Ja, vi gnabbades. Ja, fast med kärlek. Med kärlek. Ja. Men det var liksom kärlek, det var glädje, det var passion, det var glöd. Ja. Jag är ju synd att man inte filmar det snacket. Ja, men gud. Jag får göra det nästa gång. Ja. Nästa gång drar jag upp en kamera. Ja. Det var kul, vi satt hela gänget här uppe och åt ihop, alltså alla som är med i Uppista kväll mer eller mindre. Och så började jag och Niklas ha världens inflationsduell, där Niklas menade att det är bra med inflationen. Jag menade på att nja, inte om inte lönerna stiger, för då tappar reallönerna, sjunker. Och så den diskussionen drog iväg och så en efter en gick från bordet och kände, det här vill jag inte vara med på. Till slut var det bara jag och Niklas ensamma kvar som satt och hade en duell. Och vi landar ju i det faktumet också att vi naturligtvis tycker oerhört synd om jänkarna när baconpriset har stigit 20%. Ja, det var den största tragiken. Absolut. Ja. Det är inte läsning. Du har inte bara läst om ekonomi. Jo, men sen när detta ska du nu få berätta om. Vi ska absolut inte glömma bort det som har hänt i Amerika. För det finns en risk, precis på samma sätt som att vi har glömt bort boken många gånger. Boken så får vi inte heller glömma bort allt spännande som har hänt i USA. Nu får du hämta boken. Ja, men jag lämnar boken hemma för den var för tung för att ta med sig. Den fick inte plats i väskan för jag hade lunchlåda och mycket annat. Tegelsten. Jag har försökt läsa The Intelligence
Resilient Investor på engelska. Och jag måste den säga är rätt tjock, va? Den är brutalt tjock och ursäkta, men den är ganska tråkig. Ja. Så jag slutade läsa faktiskt den. Jag började så smått för några år sedan och sen påmindes vi i måndag som boken! Och jag hade inte börjat läsa någon bok. Så tog jag fram den ur gömmorna och började läsa den igen och så insåg jag varför jag slutade. Så att min recension av The Intelligent Investor är att ett, det finns extremt mycket klokskap i The Intelligent Investor, men två, den är svår. Den är svårsmält och jag kan tycka att för de flesta vanliga privatinvesterare är det nog bättre att försöka läsa det i någon form av sammanfattad förenklad form. För det är matigt att traggla. Alltså, det är mycket investering för lite avkastning. Ja, det, ja men alltså det är... Du menar det är risk för stranded assets? Ja, och med risk för att låta som obildbar, men alltså... den studielitteratur jag har läst i finans var mycket mer lättsmält än den här. Alltså 10 gånger mer lättsmält. Och det är så att nej, ja, mitt betyg är helt enkelt för de nördigaste av nördar, men inte för småsparare som bara vill ta lite lugnt. Ja. Vad tycker du om den recensionen, Niklas? Men det är väl bra. Alltså, det är sån där boken, en sån som du kan läsa en stund, lägg bort den. Ta upp den vid tillfälle, läs lite mer. Man kan dyka in i enskilda formler och kapitel också. Det finns ju en del formler man kan plocka ur, alltså analysformler och liknande. Sen kan man ju också läsa de böckerna som har skrivits om Warren Buffett. Där det också tas upp hur man har, eller han har inspirerats av lärofaden Benjamin Graham. Som kanske är mera lättsmälta. Så man behöver ju inte gå på fullkornspasta om man inte vill. Så är det. Man kan ju faktiskt köra snabbmakaroner också. Vi tar lite USA-snack. Jag vill bara säga det att ni som fortfarande är kvar och tittar, trots att klockan har slagit 21.59, tryck gärna på tumme upp och prenumerera-knappen. Jag vet att jag ber om två saker samtidigt. Och jag vet att det är lite fult att tigga tummar upp och en prenumeration. Men jag gör jättegärna det ändå. Höger, vänster. Ja, gilla knappen och prenumerera här på YouTube. Så blir vi jätteglada. Når vi 250 likes och går över 6600 prenumeranter. Då blir muggtävling nästa gång också. Annars så ställer jag in muggarna. Då dricker jag ur dem själv. Ja. Nej, man kan inte bara jobba med piska. Då tar vi en extra mugg i tävlingen istället. Morot också. Nu i USA. Ja, men vi kanske kör lite snabbt då, för klockan är ju egentligen slagen. Och det här är ju ett jättestort... Dels har vi infrastrukturpaketet som vi har pratat om tidigare. Det har nu gått igenom. Det är dags. Vi får vänta kanske 2-3 månader innan vi ser exakt hur de här olika projekten utformas. För nu kommer liksom riktlinjer hur man ska tolka det här och sådär. Och sen har vi ju haft ett nytt stort paket som har gått igenom representanthuset. Det finns jättemånga delar i det. Jag ska inte prata om alla dem. För det, då hade jag stått här och babblat i 2 timmar. Men man kan väl säga att det som är träffat direkt mot bolagen i det här är ju att man har gjort då, man hade lite svårt att få igenom skattehöjningar. Det finns ett visst internt motstånd. Det finns ett motstånd bland republikanerna, men det finns också ett internt motstånd bland demokraterna mot att höja skatterna. Så det man har gjort istället är att man har skapat ett golv. Så nu finns ett golv i det här förslaget på 15%, så man måste betala minst det då. Och det här är ju liksom en skruvning som är lite spännande, för att det är ju rätt många som är emot höjda bolagsskatter. Men eftersom bolagsskatten idag faktiskt är 21%, så är det lite svårare att driva en opinion mot att man inte ens ska hosta ur sig 15 då, som egentligen är ganska långt ifrån liksom vad man egentligen då liksom har sagt att bolagen ska betala. Så jag tror ju att den skattetrixandet har lite större chans att överleva en senatsmangling än hur det var utformat innan, när man gick liksom på att höja taket. Så nu höjer man golvet istället. Och det är väldigt spännande om man investerar i amerikanska bolag, för det kommer ju slå mot specifika bolag. Och det är ju väldigt enkelt faktiskt att kolla om man äger ett bolag som kanske då kan förväntas behöva betala lite mer i skatt framöver. Det är bara att se ungefär vad de betalar. Jag vet exempelvis att Amazon och Alphabet kommer ju definitivt behöva betala lite mer. De ligger under det här idag. Facebook är ganska nära. Men ja, så det kan man kika lite extra på. Så får vi se om det överlever. En takeaway som jag tar med, som du har sagt, för det här är länge sedan. Det är ingen, när det var på tal om att höja bolagsskatten i USA, det är ingen som har någonting emot 26% bolagsskatt. Man vill bara inte betala det. Ja. På tal om trixande. Ja, men det är verkligen så. Och man har ju konstaterat när man tittar på det här att det är ungefär 200 bolag som inte betalar någon skatt alls. Så att det finns lite att jobba på där. Och, ja.
också som bolag är det lite svårare att gå ut och liksom vara väldigt kritisk kring det här. Men alltså det här, alla måste dra sitt strå till stacken, så är det ju, och noll är väl orimligt. Alltså, på något sätt kan jag känna, är inte det här en hållbarhetsfråga och en imagefråga? Jo, men... Alltså, att bidra till samhället på något sätt, ja, mer än noll. Ja, men jag skulle säga kanske ändå inte lika mycket som det hade varit i en svensk kontext. För i USA finns det ändå lite mer av det här att ja, men staten ska inte blanda sig i. Och sen tror jag att som svensk måste man också komma ihåg att staten i USA ger det ju inte på samma sätt heller lika mycket. Alltså du har inte fri sjukvård, du har inte fri utbildning, du har inte... Jag tror att liksom, vad fan får jag för pengarna i en amerikansk kontext är lite svårare att liksom ge ett riktigt ordentligt svar på. Sen är det klart att det finns ju mycket liksom som behöver de här skattepengarna, inte minst de broar som ska byggas nu och sådär. Men absolut så är det en hållbarhetsfråga, men inte lika mycket som i Sverige. På hemmaplan, vad fan får jag för pengarna? Ja. Den har ju fått sig en cliffhanger. Jaha. Det ska ju tillsättas en undersökning, kommission. Ja, jag såg det. Ja, så är det. Och jag ska tillsätta en kommission för att få oss att börja hålla tiden innan klockan. Men det ligger på oss allihopa. Jag får ofta, menar du det? Jag får ofta själv för att det är för hård på tiden. Så att, jag kommer få en skopa nu med för att jag är det. Men någon måste vara bad cop. Vi älskar dig också. Ja, tack. Nu tänkte jag att vi tackar för oss och vi ses igen i december. Då är det den 22. En onsdag som gäller. Ja. Nu fick jag träningsverk. Så missa inte det. Niklas har tränat lite här. Onsdag den 22 december, då är vi tillbaka. Självklart kommer vi fylla det avsnittet med spännande gäster trots att det är dagen före doppare dagen. Och jag lovar att jag kommer att bjuda på minst en juldikt. Så vi ses då. Och jag vill att du ska äta romrussin. Avkastning på er tills dess. Tack för att ni var med ikväll. Tack för ikväll.